Sportmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Hjärtligt välkomna ska vi ha till Fotbollsmorgon. Sista dagen i januari. Hur känns det? Oj, men januari är ju lite liksom pausmånaden. Då andas man ut lite. Försöker samla lite kraft inför året. Ja. Fönstret stänger i måndag. Så det, året drar igång på riktigt från och med imorgon. Så är det. Enligt Per Frykebrandt. Robin Berglund här på en onsdag. Det gläder oss. Ja, väldigt kul att vara här. Det är så här jag får träffa Per. Ja. Till exempel. Så det, jag är väldigt glad att vara här. Välkommen till Samhällsmorgon. Stort. Ja. Det ska bli väldigt kul att se vad ni sysslar med här. Ja, det är ju en helt annan grej än dina måndagar och tisdagar och fredagar. Pannor i djupa väck var det. Verkligen. På annan typ av musik här inne ute på redaktionen också. Lite mer klassiskt. Mm. Ja, och vi skänker en tanke till Elsa som är nere och kör traktor i Frankrike. Ja, just det. Är det traktorpulling hon gör? Ja, exakt. Ja. Utanför Paris där. Men varför gör hon det? Nej, men det är strejk-VM. Alltså hon är med och strejkar eller liksom underblåser strejken? Ja, någonting. Mm. Någonting. Camp Sweden. Bollen i mål. De bara, vem är det där borta? är det det som är de här gula västarna i Frankrike? Ja. Det är LOs gula väggen som åker ner. Men det är ändå roligt nu i Europa i tider utav att jag såg att Jens Stoltenberg, alltså NATO-chefen, borta tror jag var i New York, alltså, eller Washington, för att liksom prata om Sveriges medlemskap. Men vi har liksom redan nu börjat med att ta en aktiv roll i på den stora scenen. Ja. Macron kommer till oss. Det har vi inte missat. Nej, och vi skickar ner Elsa. Ja. Ja. Det är så jävla bra. Ja. Tror att hon blev mottagen på Charles de Gaulle som den drottning hon är? Det tror jag. Och hon där då berättar hur liksom, vad är svensk fika? Hur står vi i kö? Hur står det när de håller på och tränger sig där ute och strejkar? Hon bara, nej. Du backar du tillbaka. Här är din köplats. Jag står bakom mig bara. Så bara där ska vi så. Där. Så. Kommer någon bakom dig sen? Ja. Emanuel. Vet ni vad som hände idag för 4 år sedan? Känns som att du kommer att berätta det. Jag var i Afrika, i Tanzania. Lafrik. Mm. Hur var det? Det var bra, det var trevligt, det var varmt. Kolla. Bra kontinent då? Ja, jättebra kontinent. Yes. Du, det är 4 år sedan på dagen som det första bekräftade covidfallet upptäcktes i Sverige. Mm. I Jönköping, givetvis. Såklart. Och därmed så utropar vi att pandemidagen är här. Ja, det var kul. Den svenska pandemidagen. Ja. Hur uppmärksammar ni den? Nej, jag kan passa på att hosta i ett veck. Mm-hmm. Tvätta händerna lite extra kanske. Ja, på om det infaller på en lördag. Ja. Kan jag unna mig lite tvål. Man kan ju inte tvätta sig varje dag. Nej. Skulle det se ut? Jag är ändå kille. Ja, det är ju intressant det här med att alla blev väldigt bra på att liksom så här, hålla avståndet. Eller vara hemma när man är sjuk. Mm. Eller tvätta händer och hosta i veck och sådär. Mm. Helt borta nu. Ja. Hos den breda allmänheten ska jag säga. Mm. Det står en handsprit hemma hos mig, men den har liksom typ höjt i havsnivå. Ja, exakt. Alltså den används ju inte, men den är symboliskt där för att visa att jag är en god man. Ja. Mm. Det behöver du inte ha en handsprit för att du ska känna. Nej. Men var det någon av er som åkte på coronan? Eller covid? Storkovan, som jag brukar kalla den. Inte vad jag vet. Ja, du vet inte om du har... Alltså, du har inte haft bekräftat. Nej. Då. Var inte du heller? Jo. Ja, jag tänkte. Ja. Den small direkt för mig. I början så gick ju den där covid bara på afrikaner. Känns det som. Det var ju fullt ut oss på intensiven där. Var det så? Ja, i Sverige? Ja, visst. Eller i världen? Nej, det här. Ja. Varför då? Ja, oklart. Det var ju snack om att det var någonting med brist på D-vitamin som vi får på vinterhalvåret och sånt där. Jag känner igen det. Så då låg man... Ännu en is som du får vara själv på. Ja, men verkligen. Den är lite tunn.
den är inte, ja, men det, den är inte så tunn som du tror. Inte det? Nej, det, har nog, det finns nog en viss kärnis under mina fötter. Men jag säger, det är säkert sant. Ja. Nej, jag tänker inte uttala mig. Nej, nej, det skulle du inte göra. För att om du gör det så kan det bli stök. Om jag gör det så kan det bli kul. Ytterligare en afrikan som har fel. Men, nej, jag hade ju rätt stökigt. Jag tror att jag låg, eller räknade ut att jag låg ner under 21 dagar i sträck. Med väldigt, väldigt hög feber. Oj. Ja. Det är ju, då är man ju väldigt dålig. Ja, mm. Nej, men det var inget kul. Nej. Så att efter det har jag tagit alla sprutor man kan ta. Ja, för att liksom, det här ska jag aldrig drabbas av igen. Mm, mm. Men, jag överlevde. Ja, men då är det bra att vi har den här pandemidagen då. Mm. Du kommer ihåg att ta extra D-vitamin. Mm. Ja, det har jag gjort också. Mm. Du, hörni, ni har inte missat att 08 fotboll har kickat igång en ny säsong, va? Nej, jag fett det. Du, det ligger ju där på Dobb TV för dem som kanske tittar och lyssnar som har missat. Och då är det så här, och det är säkert en del då märkligt nog som inte har en prenumeration på Dobb TV. Och då har vi ett erbjudande, eller som vi brukar säga ett... Superdeal. Ja, en superdeal. Lyssna på det här. Alltså halvårskort allt på Dobb TV. Det är ett årskort, eller vi kan kalla det för ett halvårskort hos Dobb TV. Får du just nu för endast 299 spänn. Du får ta del av allt innehåll som finns att erbjuda fram till 14 juni. Mm. Men du kanske bara vill se 08 fotboll, tänker då Robin. Ja. Och då ska man lyssna på det här. Att halvårskortet 08 fotboll. Mm. Tar man bort hundringen från 299 till 199 så får du tillgång till 08 fotboll hela våren och får reda på allt du behöver veta om Bayern, AIK och Djurgården. Är det bra? Jag får en överhängande känsla av att det finns något för alla. Så är det. Mm. Denna pandemidag firar vi på detta sätt. Genom att ge någonting till annat. Fan, så skanna QR-koden, signa upp redan nu eller gå in på dobb.tv/subscribe bindestreck. Ja. Arskort. Det blir väldigt dumt när man tar bort å, ö ja. På vissa saker. Men det är därför det är en superdeal. Det är därför det är en superdeal. Ska vi eller ska du bara in på Dobb TV och leta runt där så slipper jag säga det där. Förnedra mig på det sättet. Ni vet tjejer på 90-talet och 80 och 70 och så långt tillbaka som till 1920, sen 1920-tal som tittade på moln och tyckte sig se saker. Ja, just det. Ni minns det fenomenet? Ja. Så att de tittade på moln. Ja. Man ser liksom Jesus. Ja, ja. Ja precis. Ja. Det nya är att kolla i QR-koder. Jag kan ju också titta på den här och bara, fan, det är en sköldpadda. Som deklarerar. Ja. Jaha. Jag ser tror att man kommer börja spå i QR-koder? Så tror jag. Ja. Så tror jag. Jag ser ett coronavirus. Ja. Nej, för nej, men alltså, det är inte som, nej, men alltså. Men det är alltså som något, inget dåligt. Nej. Utan jag ser en... Ja, just det. Men kanske det är för att det är den här dagen bara. Pandemidagen. Mm. Ja, annars brukar jag inte se det. Jag tycker mig se att Karabach går långt i kuppen. Ja, det är exakt det jag ser också. Faktiskt skulle jag titta lite närmare. All in. Och jag ser också, lyssna på det här, att Sportbladet avslöjar att Svenska fotbollförbundet, ser du det där nere? Ordförande lite upp till vänster. Just det, oj. Får väldigt skarp kritik. Ja, det är bra när man spår bakåt i tiden. Ja, det är det enda som gör det. Ja. Sämsta spåtanten. Saker som har hänt igår. Ja. Du är mörkårig. Jo, jag vet. Det här är det. Ja. Att SVFF-ordförande ska ha valt att skippa flera möten. Och han har inte engagerat sig tillräckligt i distriktsförbunden. Detta är ett stort antal personer inom svensk fotboll. Är det Reinfeldt där? Jaha. Mm. Och låt mig då inte vara den som är den. Nej. Men det var ju en studio som ändå var lite kritisk till liksom, om det är någon som börjar sin kandidatur med att inte vilja ställa upp. Just det. Utan göra sin egen grej. Och alla bara nej. Ingmar Ahl, nej. Ja. Han förstår fullständigt vad svensk fotboll innebär. Vänta bara tills han blir vald. Då kommer det han visa. Ja. Och det gör han ju. Mm. Han kör ju verkligen sin grej. Mm. Men nu då så ska han ut på en liten Fredriksgata. Just det. Han ska resa runt i Sverige för att bättra på sina relationer med svensk fotboll.
Som sagt var, tror att det kommer bli fruktsamt? Den här turnén var väl också bara två stopp, va? Ja, exakt. Ja. Men... Göteborg och Malmö, eller? Ja, exakt. Ute i spenaten. Nej, nu åker han inte riktigt. Halvspenaten bara. Ja. Nej, men det är ju det är lite det här som blir problemet när man väljer en så upptagen man. Det här är ju ett... Det är ju ett liksom heltidsarvoderat uppdrag, men det är inte jättebra betalt för liksom... Ja. En man av den digniteten som man har säkert valt. Säkert omkostnader också. Precis. Som har stuckit iväg. Precis. Vad får man? Varför inte är så... Nej, vad får man? Är det 40 eller 50? Oj, ja det är för lågt. Ja. Ordförandeuppdrag är ju inte liksom... Du får inte mycket pengar just för att säga ordförandeuppdrag är ju generellt sett inte, liksom, inte heltidsuppdrag. Nej. Så att även om det är på ett hyfsat stort företag så får du ju inte liksom multum för ett ordförandeuppdrag. Nej. Liksom. Men om jag säger till dig så här, jag har ett halvtidsjobb till dig. Mm. Du behöver bara jobba 50%. Mm. Du får 50 000 i månaden för det. Mm. Det är ju mer än vad, mycket mer än vad majoriteten. Jag går inte upp i sängen för under 200 lax. Nej, men det är du ju. Men alltså rent hypotetiskt. Ja. Om det inte hade varit att du hade kommit fram till just 200 000. Nej. Om du bara hade kommit fram till 100 000. Ja. Så hade du kunnat gått upp i sängen för det här. Just det. Precis. Och då, det säger ju det att det krävs ju en hel del hjärta att ha sånt här uppdrag. Här... Med en sån som Fredrik Reinfeldt, det är klart, han sitter ju på ganska många styrelseuppdrag. Han har ju 8 andra styrelseuppdrag. Mm. Och man får ju, det ska väl alltid vara med i beräkningen, hur mycket tid har en människa att lägga när det inte är liksom ett heltidsuppdrag. Sen så ska man väl kanske också ge dem lite benefit of the doubt, för att han har inte varit ordförande i menet, alltså det är ganska kort tid än så länge. Han har ju inte, se att han hade velat avsäga sig de andra uppdragen. Då har han ju inte haft de här årsmötena på sig att gå ur de andra styrelserna heller. Så det ska han väl ha lite... Så det, vi kan lämna en liten öppning att han håller på nu. Ja. När han missar då de här viktiga mötena med distrikten. Så är han på möten, årsmöten. Eller inför årsmöten. Exakt. Och berättar för VB, valberedningarna. Att ja. Välj inte om mig, ja, därför exakt. Att jag har ett svinviktigt jobb på Svenska Fotbollförbundet. Just det. Som precis. Kommer ta all min tid. Ja. Exakt. Vänta bara tills jag har varit ordförande i ett år. Ja. Då kommer jag engagera mig i rörelsen. Innan jag nej, men det är ju såklart det här... det bara bygger ju på hela den tesen som var under liksom, valprocessen. Att, eftersom att... han inte var aktiv i rörelsen. Och att det här bygger bara på det. Ännu mer att han verkligen inte... För det som var argumentet då var ju att ja, men de som faktiskt får rösta i distrikten de liksom kan ha en dialog med honom. Nu verkar det som att ja, det inte är så mycket av den varan heller efteråt. Nej. Så det är tyvärr oroande eftersom så många sa i den här eller som några sa i den här artikeln också att säga man vill ju ha en ny kraft i svensk fotboll. Det får man verkligen säga att han har varit. Han har ju engagerat sig på ett sätt som få andra har gjort ändå. Jag säger inte då i termer av att ha varit liksom, såhär, mer aktiv utan såhär, faktiskt vara ute och liksom, pusha kring en del frågor. Vilka då? Var. Mm. Till exempel. Ja. Och oavsett vad man tycker om en sån fråga så tycker jag att det piggar upp när en ordförande då är ute och liksom, jag ska inte säga att han driver frågan för att jag tycker att han har fått mycket, väldigt mycket skit för att han är liksom ute och driver liksom en speciell position. Det gör han ju såklart, men jag tycker att han varit väldigt öppen där med att det är ju rörelsen som bestämmer. Får jag bara säga, flika in där att vi ska prata lite mer om det, därför att han har ju också fått kritik för att använda metoder när han då driver frågan, eller om han nu driver frågan. Och det ska vi prata om från klockan 8 med Henrik Jalalian som journalist på ETC och har skrivit en text om att han känner igen Fredrik Reinfeldts metoder från MUF, där han då var engagerad på tiden. Och vi, för tydlighetens skull också, så har vi bjudit in Fredrik Reinfeldt återigen. Mm. Och som alltid då så är det nej då från Reinfeldts håll att åka och besöka. Ja. Han ska ju på sin miniturné nu. Ja, exakt. Ja. Men det är rent det som har hänt är ju så att säga sen ja, ny ordförande, ny generalsekreterare, ny presschef så har det ju stängts igen på ett sätt som vi inte har sett tidigare. I fotbollförbundet, då kunde vi faktiskt både ha ordföranden och generalsekreterare och så vidare på besök. Men det är ju stängt nu. Och det var ju det vi var lite oroliga för inför. Men då får vi prata om dem istället för med dem. Och så får vi göra det, så får de bara i så fall
Ja, nej, det är ju oroande. Det var inte bara liksom valprocessen. För det kan man på något sätt köpa. Eller det kan man inte köpa. Men man kan se det som en one-off. Alltså när den typen av liksom processer är stängda. Men när själva liksom, styret i sig under själva mandatperioden också är stängt. Det är då man blir oroad att det går från en folkrörelse till bara tjänstemannaorganisation. Mm. Mm-hmm. Den här förlåt, jag har dåligt påläst här, men den här miniturnén ni pratar om. Mm-hmm. Är det på skämt eller ska han åka runt nu? Och... Ja, två distrikt. Han och Andrea Möllerberg ska åka runt. Och känna hur det blåser. Nej, två distrikt ska de träffa. Jag vet inte vilka distrikt det är, vet du? Var det inte Gästrikland och någon till uppåt? Ja. Med direkta syftet att... Bättre på relationerna. Ja. Vad hade de, om de skulle, om ni var ett distrikt, vad hade ni varit svaga för typ av förlåtgest? Om jag säger godisregn. Ja, det hade ju... Alltså jag hade ju kunnat byta min position i ganska många frågor. Ja. Efter ett godisregn. Ja. Det är svårt med godisregn, för det ska ju delt gärna vara i papper. Ja. Av hygieniska skäl, men det får heller inte vara så värtershårt, för då kan du ju få skallskador. Ja, exakt. Fiskdamm. Bra. Väldigt bra. Fan, vad kul om Andrea var där. Jo, jag förstår kritiken, men kläddypa på pinne. Exakt. Ursäkta, är det någon som har en kläddypa? Var är Fredrik någonstans? Han sitter här bakom. Och jobbar långhjul. Jag kunde inte ha ett uppdrag med visita idag. Jävla roligt. Kanske nästa jag vecka. Lovar det, Fredrik som sitter bakom skynket. Ja, det är så de gör. Jag ska fista med Fredrik Reinfeldt. Okej, får vi prata med honom? Nej. Men det är han som delar ut godiset. Vi lovar. Ja. Och det är jättegott godis. Hörru nu, vi lämnar honom. En annan som kanske har fått lite kritik på slutet är Marcus Rashford. Mm. Han spelar i Manchester United. Han gick ut och festade i Belfast. Och det är klart att man vill göra det emellanåt. Ja. Ja. Jag hade också velat göra det. Mm. Problemet var att han sjukskrev sig från träningen dagen efter. Kan ju hända. Mm. Om du är ute och festar kan ju vara jobbigt att träna. Och sen så blev han då petad från FA Cup-matchen mot Newport County. Mm. Han har nu blivit straffad för utav klubben. Mm. 8,5 miljoner. I böter? Japp. Yeah. Det är en baksmälla. Ja, det är ju en baksmälla. Sen så är det antagligen typ en veckolön eller lite där. Ja. Alltså det är inte så mycket på honom. Mm. Ja, knappt. Mm. De tjänar mycket pengar. Mm. Men det är ju, snacka om en, tänk om man själv har fått. Ja. Sådana som... Det är en dyr baksmälla, är det ju. Mm. Men det är så dumt. Alltså för jag tänker, varför åker man till Belfast? För det känns så lite som att säga, men jag drar inte ut i Manchester. För folk känner igen mig här. Mm. Och till Belfast. Mm. Ingen känner igen mig där. Ingen känner igen mig där. Annat land. Ja. Han borde ha ett fiskedammskynke för ansiktet. Då är det ingen som känner igen honom. Exakt, han borde ringa Ryan för att säga, hur är det du gör egentligen? För att ha så låg profil. Var det Rashford du såg där? Nej. En insjö. Ja. Men den här typen av lögner, jag förstår inte hur de tänker. Okej, att man drar ut och liksom super och missar och sådär, men att man ljuger kring att man är sjuk när man uppenbarligen liksom har... Just det var det som var turordningen här, ja. Att var lite av kritiken handlade om att han hade ljugit om att han var ute häftare. Är det så det är? Ja, jag tror så här. Hade han inte ljugit hade det säkert blivit konsekvenser ändå för att han var ute och söp. Men så uppfattar jag det ändå. Ja, och sen så att han missade träningen. Det var väl det. Ja. Om han hade kommit hem och kört på så han kanske kunna ducka och säga att jag var ju bara där. På fingrarna. Ja. Men sa han till Ten Hag att han var sjuk? Eller sa han det till media? För det skulle man ju kunna förstå att han de säger underkroppsskada när det egentligen är våldtäkt, så att säga. Ja. Mm. Vet ni om, förstår ni frågan? Ja, men jag förstår, har inte riktigt grottat ner med det där. Nej. Men för jag har följt den här på rubriknivå, den här och jag har bara fått känslan av att det är ingen som är arg. Nej, för att det är Marcus Rashford. Alltså han... Låt säga att det varit Jadon Sancho som hade varit ute och snurrat. Mm. Då hade de typ klippt kontraktet med honom. Men Marcus Rashford har ju... Alltså, jag tror att han har sjukt mycket slack på sin lina för allt det goda han gör. Och att han är en liksom, Manchester United-kille. Liksom, så här. Och så att, jag tror att han kanske utnyttjar det lite för mycket den här gången. Han har alltid manöverutrymme. Ja, men han, vad jag förstår så har han ju varit helt liksom såhär, ja men straffa mig. Jag tar det den ska, jag ber om ursäkt. Alltså han har ju verkligen lagt sig platt. Och de verkar inte ha något problem i klubben med honom. Nej. Shit happens. Någonstans. Jag skulle vilja ta upp en annan grej som jag satt och störde mig på lite grann igår. Det kan ju hända. Ja.
Vi leker med tanken att Malmö FF hamnar i en grupp med Chelsea, tar kanske Ajax då, och Real Madrid i Champions League. Och inför sista omgången så har de Real Madrid borta. Och har chansen att ta sig vidare liksom från den här dödens grupp. Och lyckas med det. Vi börjar med bara uppstället. Hur hade det sett ut runt en Malmö-match? När de spelade. Hade det varit studio innan? Hade det varit kanske någon studio på plats? Två timmar innan, va? Studio. Hade det varit kommentatorer på plats? Det hade det varit. Det var studio två timmar innan då, tror jag. Ja. Hur stort grepp hade Niva tagit? Ganska stort, tror jag. Ja. Ja, nu är det ju till med på TV4 som sänder. Men jag förstår vad du menar. Niva hade ju varit på plats för Aftonbladets räkning. Här har varit rätt mycket journalister. Kristoffer Lundström hade tagit ett stort grepp. Ja. Han på Kobraman. Till och med han har varit så här. Och ikväll så är det ju en arbet så. Ja. Och sen så hade de då vunnit borta. Och sen blivit liksom klart tvåa i gruppen. På hugg på och komma etta. Det hade ju varit liksom så här, det hade ju, de hade ju, ja, det hade varit en stor grej. Och det har varit väldigt mycket skriverier om det. Igår satt jag och kollade på en bedrövlig sändning. När då Häcken har chans att göra den här bedriften. Och lyckas. Vinner borta mot Real Madrid. Kommer två i gruppen. Och då är det alltså en redaktion som har sagt uttryckligen under många år, det ska vara jämställd sportbevakning, jämställd journalistik. Då är alltså världens största sport, världens typ svåraste eller största turnering, får man nästan säga att det är. Såg ni sändningen? Ja, men exakt, för det var knappt någon. Då sitter de i Stockholm och det var ingen eftersändning, tror jag. Jo, den katastrofen som var liksom, det var ju frysbild under ett tag och så vidare. De har en reporter på plats som inte lyckas få upp en enda intervju till oss som satt och kollade. Och folk som sitter hemma i Stockholm och kommenterar. Hur jämställt är det här i bevakningen? Och hade SVT behandlat Champions League för herrar på samma sätt, då hoppas att de aldrig får sända Champions League. Utav varken dam eller herre i fortsättningen. För det här var ju... Och just att man har slått på stora trumman så här, vi gör jämställd sportjournalistik. Då måste man ju så fall göra... Okej, det är lika viktigt med damer och herrar. Det är en stor sport. Hur kan det se ut på det här sättet? Det kastar jag då upp frågan till er. Och sen också att man lägger den på Play. Ja, och SVT 24 eller Barnkanalen då. Som exakt. Det heter. Och det var väl också för att det konkurrerade med... Var det lottningen till... Eurovision, någonting. Jag vet inte, det var något annat som konkurrerade ut i alla fall. Och Lars Lerin antagligen. Lars Lerin var det väl. Jag håller med. Jag var väldigt förvånad när jag såg det. Speciellt också att när du har den rättigheten som liksom så här, förmodligen ändå inte kostar så mycket. Nej. För dem, liksom. Att inte då bara maximera i sådär. Det här är ju fantastiskt för dem att kunna bygga på. Här har de ju då, det kommer vara ett liksom, nu spelade det ju ingen roll att de vann, för de skulle liksom gick vidare ändå. Det visste man dock inte på förhand, men det är en historisk avancemang ändå. Jätteförvånad. Ja. Jätteförvånad. Jag blir helt matt. Ja. Jag hade hoppats på liksom att få höra Rosa Kavaji därefter matchen, när man sitter, hon avgör då det hela. Ingenting. Nej. Och då är det så här, vi har någon Emil Roslund, Iman Roslund eller något sånt där, på plats där nere. Och hoppas att det kommer upp några intervjuer. Nej, det gör inte det. Och sen så efter så har de då något program som snurrar, som de lätt hade kunnat lyfta och bara fortsätta tills man får det. Så det är oerhört svagt. Ja, nej, verkligen. Man blir ju lite... Ja. Och just att det är public service också som ändå då bör kunna, ska egentligen inte då göra kommersiella avväganden på det sättet. Då skulle de kanske kunna lyfta något gäng, någon helg från någon skidskytte eller långloppskupper eller vad det nu kan vara. Och säga så här, vi måste nog portionera ut där. Vi kan inte lägga in allting i vinterstudion, utan kanske här har vi någonting som är jättestort också. De skulle väl hävda, vi sänder damernas Champions League, vi sänder inte herrarnas Champions League. 1-0 till oss i jämställdhetsarbetet.
Ja. Ja, så är det ju. Men det gör de ju för att de har förlorat en budgivning, det vet jag också. Men ändå, de har ju, de sänder den i alla fall. Ja, sänder, men frågan är liksom, bör man inte göra något mer liksom journalistiskt utav det? Alltså ge någonting mer, om man nu ska sända det. Mm. Eller så är man så här, fuck it, gör ingenting inför. Ja. Var ännu mer rigida. Nu börjar matchen, vi börjar 5 minuter innan och sen så slutar vi nästan på rotmos efteråt. Mm. Och då ska det gälla nästa jävla herrmatch också de sänder. Mm. Det är så här vi gör fotboll. Mm. Det är här vår fotbollsbevakning. De gör väl ingen fotboll typ alls, va? Ja, EM. Ja, precis. Jo, det är sant. Och du vet, de har haft rätt många kupper och dammatch, damlandskamper har de säkert sänt också. Mm. Man blir ju lite mörkare inför hur en Champions League-final med Häcken skulle se ut. Om de håller på så här. Ja, den... Men ska vi göra anspråk då? Om vi kan ta den. Vi tar den. Absolut. Vi kan ta hela Champions League. Om det är jobbigt att bedriva en verksamhet, så då säker vi upp handen. Mm. Och för att vi då ska inte vara så mycket sämre då, så har vi ju Rosa Kafaji med oss klockan 9. Och pratar då med matchvinnaren. Mm. Jävlar vilket mål det hon gör. Ja, det är så snyggt. Eller hur? Det är riktigt snyggt. Och just att det är först, de tror att det är offside. Det är långt ifrån offside. Ja, och så kommer hon och bara trycker in. Mm. Är det Järfällas stolthet? Det är Kallhälls stolthet. Kallhäll, för de gör det. Ja, men det är och Järfälla. Ja. Det är det finaste Kallhäll har producerat. Jag känner oerhört mycket för... Jag har inte känt så här mycket för en fotbollsspelare som Alexander Isak, vågar jag påstå. Mm. Nej. Jag vill henne allt gott. Det är också, hon har något mörkt i blicken när hon gör målgest också. Och det tycker jag man ska ta vara på. Mm. Och hon, apropå ta steg, hon kom ju fram då i min favoritklubb här. Mm. Och man fick följa, exakt, steget efter. Och man fick ju då följa henne och den här jättetalangen som den ändå var. Mm. Men det intressanta är ju att ofta pratar man om talanger. Men hon tar ju steg hela tiden. Ja. Alltså satan vad hon utvecklas. Ja. Nu är hon ju ett liksom, monster. Om man följer... Det kanske jag sa då, men Women Champions League på Instagram. Alltså hon är ju deras gullegris. Mm. De kan ju klippa ihop hur mycket som helst av henne. Mm. Hon är ju väldigt är bra i rörligt. Ah, ja. Hon är ju Ronaldinho liksom. Mm. Det är jävligt nice. Ja, det där är jäkligt häftigt. Som sagt, vi återkommer till den matchen lite senare. Nu ska vi hälsa välkommen till en... Får vi ändå säga, det här är ju en favorit. Mm. En fotbollsmorgon-favorit. Favorit i fotbollsmorgon. Idag har han, jag tror att han måste ha lämnat hemmet. Eller nej, det är nere i biografen han sitter. Just det. Ja, så att vi nere på plan 7. Ja, exakt. hemma i den här villan. Vi säger välkommen till Daniel Kristoffersson. Och då är det såklart Sillikollen med disco som vi kallar det här. Och han sitter hemma. Idag stänger det europeiska transferfönstret. Hur är det här en spännande, är det som lilla julafton för dig? Ja, men det får man säga. Det var ju, tror jag, var 4 eller 5 stille nyheter bara igår här. Men jag sitter ju här i Marbella, så det är ju där man ska vara. Man ska avslöja stille nyheter. Alla lag tänkte jag säga, men många lag är här. AIK, Malmö, Hammarby, Norrköping kommer, Häcken är här. Så att, det är fullt blås. Ur ett världs- eller Europaperspektiv eller något, är det sämsta fönstret någonsin? Nej, men alltså, ja, det måste det vara. Absolut, om man ser till internationellt. Inte allsvenska då, men internationellt. Allsvenska stänger ju senare här. Men det är väl, har väl att göra som med allt annat. Lågkonjunkturen och klubbarna har ju inte pengar. Så att det är ju, ja, när jag tittar på Premier League. Jag tror inte det kommer smälla några större bomber här. Både idag och imorgon. Så jag tror inte det händer något stort internationellt i alla fall. Nej, för ur ett svenskt perspektiv är väl snarare det bästa. Det känns, det är projekt 500 som man drog igång. Ja. Det borde ju vara check och bock på det nu. Efter det här fönstret. Ja, men så är det ju. Sen är det frågan är om det är ett verk av det projektet som man dragit igång. Eller den fotbollsinflationen absolut, som ändå absolut har varit. Och det är ebb och flod i sådana där priser också såklart. Och det kommer inte vara lika mycket nästa år. Men ändå kanske ett argument för varför svensk livfotboll ska sätta ett nytt mål. Mm. Projekt 1 miljard. Så är det, det tycker jag absolut. Mm. Hörru du, det var ju helt bizarra bilder som dök upp från, jag har ju bara då sett från AIKs träning, men samma sak blev ju på Häckens träning. Vildsvin som drar över fotbollsplanen. Och där var ju du där och bevittnade. Hur togs det emot? Blev folk rädda? Nej, men
Nej, tvärtom. Berntsen blev eld och lågor och stod och filmade och tyckte det var hur kul som helst. Det var väl inte lika aggressivt vildsvin den här gången som på Häckens träning. Men jag har ju några kompisar som bor här nere i Marbella permanent. Och de säger ju det att det är någon form av vildsvinsboom här nere nu som har kommit. Att de kunde se liksom vildsvin i rondeller och vildsvin här mitt i stan så att säga. Så att, sen var det kommer ifrån, det hade de svårare att svara på. Men är det onekligen en vildsvinsboom här nere? Ni vet att de är ganska de kan bli förbannade. Ja, absolut, och då har man inte mycket att sätta emot. Snabba som fan är de. Ja, är de skadedjursklassade? Ja, det är väl fri jakt på dem. Nice. Ja. Du var därför Berntsen blev glad. Ja, exakt. Exakt. Han kommer tillbaka. Den Obelix-glädjen. Ja, exakt. Gratis nyförvärv. Skulle fan inte göra bort sig. Nu får han in sin speed i alla fall i laget. Ny sexa i laget. Exakt. Eller kantspringare. Det är fyra lag i ombyggnation som man inte riktigt vet vad man har. AIK med en mardrömssäsong i ryggen och en stor utrensning. Häcken med en ny tränare, Paco Johansson. Hammarby med ny tränare, Kim Hellberg. Och Norrköping med ny tränare, Andreas Alm. Vad tänker du kring dessa fyra gäng? Nej, men jag tänker att det har varit väldigt stor aktivitet kring båda alla de här klubbarna som du nämner. Och det blir ju så när man har nya tränare och när man bygger om. AIK har väl varit ganska tydliga med att de ska banta truppen och att de ska ta in två spetsspelare till. Då Norrköping bygger om med Alm, Häcken likaså. Och Djurgården, där blir det ju automatiskt med tanke på att man har 7 centrala mittfältare och där måste det hända något. Men det är klart det är intressant att se vad som händer. Sen kommer det ju vara en väldigt osäkerhet kring de här lagen. Det är ju, man ska tippa topp 5 eller i alla fall topp 3 blir ju helt omöjligt med tanke på hur det har sett ut. Jag vill titta på Elfsborg också nu som säljer spelare i parti och minut här och då blir det kanske lite osäkert också vart de står. Så att jag tror att det är många som känner, sportchef som känner kanske att de väl in nyförvärv ganska snabbt här nu när det internationella fönstret stänger. Man skulle säga att det öppnar ju väldigt många möjligheter då med en del spelare utomlands som man kan ta hem lite större namn när internationella har stängt. Så att jag tror att det är många som vill ha trupperna ganska klara några veckor efter där så att de kan spela ihop sig så här. Har du några gissningar i AIK då? Vilka kan de här två spetsspelarna vara? Nej, men det är Ismaila Koulibaly från Sheffield United. Det är ju en central mittfältare som de har varit och tittat på länge. Jag skrev om det här för 2-3 månader sedan och då var det ju aktuellt. Men grejen är där att han försöker komma ut från det här kontraktet med Sheffield United och om man ska bryta kontraktet eller om man ska gå på lån fram till sommaren då, där hans kontrakt går ut. Så att det är väl dels det handlar om det gällande AIK då, och sen handlar det om pengarna, vad de kan betala om det ska skrivas in någon köpoption eller sådär. Men också det att han har ju en del intresse på sig från andra klubbar då. Jag snackade med Berntsen igår här före träningen och då sa han det att vi är med i bilden där, men vi ska kolla lite grann på vår utlänningskvot också och så får de väl se om han väljer AIK helt enkelt. Vad har vi för bomber ut då att liksom hålla koll på sista 24 timmarna här eller lite 36 timmarna av fönstret? Är det Djukanovic som är den stora eller är det någonting där överhuvudtaget att hålla koll på eller vad tror du? Ja, men det är det ju. Djukanovic är den stora bomben då vad som händer här de här närmaste dagarna. Där kollade jag upp lite igår med Hammarby där och lite folk som har koll och de sa ju de trodde att han blev kvar för Hammarby kräver ganska mycket pengar och nu såg jag att det kom ut uppgifter om Hellas Verona här i italienska medier. Det är svårt att se att de ska betala 80 miljoner för en spelare från Allsvenska. Sen har det varit MLS-bud på honom också och sådär och dit vill han ju inte. Men att det kommer bud det tror jag det kommer göra. Sen om Hammarby släpper det är jag inte lika säker på. Om jag skulle gissa nu så tror jag han blir kvar men Det är ju väldigt lynnigt det där sista dagarna på fönstret. Det kan komma smälla till rejält. Så att du kan nog känna stora. Sen är det ju såklart vad som händer med Lukas Bergvall. Där är det ju inte lika stressigt då, med tanke på att affären kommer inte göras upp förrän han fyller 18 då efter 2 februari. Men jag har ju svårt att se att man åker till Barcelona som klubb och inte skriver på. Jag tror att det är svårt att se att det har hänt någon gång tidigare att en spelare har åkt och kollat sig för i Barcelona och ska se, är det här en bra klubb att skriva på för? Det vet man nog när man åker dit att man har ganska bra koll. Sen är det väl saker som ska redas ut, kan jag tänka mig. Men
de här uppgifterna om att han skulle vara så beroende av tränaren, det är också svårt att se. Liksom. Jag menar, de har väl en plan för honom, han ska inte in i A-laget direkt där. Så jag menar, jag tror att just det här med Xavi, det tror jag... Jag tror att det är en bra klubb att komma till. Jag tror Barcelona är ju en stor klubb, men inte den klubb den var. Så han har ju säkert chans att spela in sig där om något år i A-laget. Du tror det ändå? Ja, om något år i alla fall. Jag menar, kolla på Barcelona, det är ju inte så här att... Alltså, inte direkt, men om något år så tror jag absolut det. Jag tror att de måste, med tanke på deras ekonomi och med tanke på hur klubben är, så måste de också bygga om. Och de är tvingade, tror jag, att satsa på unga spelare. Och då är väl Bergvall en som de kommer göra där på om de värvar honom. Jag menar, kolla på Hugo Larsson som gick in direkt i Eintracht Frankfurt. Det är inte gigantisk skillnad på just Eintracht Frankfurt, just spelare och Barcelona. Det är klart att det är en liten skillnad, men om de ekonomiska problemen fortsätter och de måste kanske sälja en del spelare, så det är klart att då blir det lättare att konkurrera. Mm. Med Dekos sista nyförvärv då, kanske? Ja, innan han får lämna. Ja. Jag tänker så här, Malmö rustar ju upp nu också. De ska ju Champions League kvala och har ju värvat. Alltså, de plockar på en hög hylla. Vad ser du, ligger papperna för deras del framåt? Nej, men det är det vi sitter och väntar på här nu. Sven Botheim då från Italien som ska komma ner här. Han har ju, det är ju ett stort namn och har gjort det väldigt bra i Bodeglimt nu. Där har ju Di Marzio rapporterat om att först var ett lån för Malmö, men nu har det blivit att de ska förhandla gällande en affär då. Han sitter i en lite konstig situation där, har en kontraktstvist med någon tidigare klubb, tror jag. Så att vi får väl se då. Men det hade varit lite spännande om just den spelare som Botheim kom ner till lägret här. Då blir det lite action här nere när det kommer ner sånt namn, så att det är där vi hoppas att Malmö landar här i dagarna. Förlåt. Nej, kör. Det har ju blivit mer och mer att vi säljer dyra barn ute i Europa för svensk del, och då kommer det mycket prat om vidareförsäljningsklausuler och småklubbar som ska få en del av kakan och sånt. Jag minns det som att när Vigge gick från Benfica till United, så var det liksom en tvist om ifall de skulle få ut de pengarna eller inte. Är det fortfarande ett problem? Minns du det här? Och, alltså, som, ja, jag minns det här, men... Ja, men där var ju något också med att han hade ju, hans agent var väl Stefan Pettersson, eller tidigare landslagschefen, som fick rätt mycket i sin ficka, och det var något tjafs där också, tror jag. Och sen var det väl något strul med VSKs styrelse också, så jag tror inte det hade att göra med speciellt mycket just den här vidareförsäljningsklausulen. Men det är bara att titta på nu, om vi ska prata vidareförsäljningsklausulen, kolla på Brommapojkarna som kommer casha in rejält här. De får 20% när Lukas Bergvall säljs, de får 30% när Jona Kuusi Asare säljs. Sen har de har utbildningsbidrag på Viktor Gyökeres och kommande också Dejan Kulusevski om han skulle säljas i framtiden. Så att det är bra många miljoner som kommer komma in där. Ska vi omvärdera BP? Ja, framförallt de själva måste göra det. De åker inte ens på träningsläger för att hålla i pengarna. Men du, en grej som jag funderar lite grann på, det är ju, du säger att Lukas Bergvalls affär kommer göras upp efter han fyller 18, det är ju 2 februari om inte jag är helt fel. För det är de här nya agentreglerna, säger man får inte göra då affärer med barn, alltså under 18 år. Men Jonas Kuusi Asare... Ja, fast de reglerna tror jag funnits tidigare. Men det har väl skruvats åt på något sätt runt det? Ja, det kanske har. Men jag tror att det är för yngre. Men jag tror ändå att det har funnits tidigare att man inte får ta betalt för spelare under 18. Men hur funkar det då när man säljer en Jona Kuusi Asare och det rapporteras med jättemycket pengar? Han är 16. Ja, exakt. Då tror jag det är så här att då får de procent på lönen, va, hans lön. Då kan inte ta något sånt där arvode. Så tror jag det fungerar. Men det är klart att agenterna får pengar ändå. Jag bara undrar hur de kommer runt det. Nej, men de kommer nog runt det med att de får procent på hans lön, som det är med hockeyagenter, tror jag. Okej. Okay. Hörru du, IFK Norrköping är lite spännande också, för där undrar man ju vart han är de på väg. De har ju gjort olika satsningar eller försök de senaste åren. Och spelare som har de haft liksom högkvalitativa spelare inne i truppen, men som de ändå inte fått det att lyfta på det sättet. Nu, du säger att de ska liksom bygga om på något sätt. Vad är det du hör? Vad är det de vill bygga? Och vilken typ av spelare de går efter?
Nej, men framförallt så jagar ju de en mittback till. De har ju knappt några mittbackar alls. Det är ju Victor Eriksson som gick ganska hårt för där. Men han gick ju till Minnesota United istället. Och de har flera krokar ute. Så att de jobbar på mittbackar. Och sen, jag tror inte de kommer värva så överdrivet mycket. De har gjort en del. Alltså de har ganska bra ställt från tidigare och gjorde en del värvningar så. Men det är klart att något nyförvärv kommer komma in. Och sen tror jag just Gudjonsson också som är i Lyngby som inte gjorde så bra där när han var under Glenn Riddersholm. Det har ju snackats om att han kanske ska komma tillbaka och sådär. Men jag tror att Lyngby kommer köpa loss honom. Så där måste de nu också, han får nog se som förlorad. Mm. Men det blir spännande att se vad Alm, hur han sätter sin prägel också här. Jag tror att de är väl en av klubbarna som kanske kommer ha dröja lite grann då med värvningar med tanke på att Andreas Alm kom in ganska sent. Men ja, det ska in en mittback till. De har ju värvat Amadeus Sögaard. Som jag fattar som så ska de ha in en mittback som kanske kostar lite mer pengar och är ett mer etablerat namn så där. Och där har jag inget namn än vilka de kollar på. Men jag tror att de tittar nog främst utomlands där. Hur är annars liksom, när man är nere på de här träningslägena så är det ganska intressant. Det pågår ju liksom diskussioner och som rör sig bortom just spelare in, spelare ut. Det är ju alltid någonting som är igång. Vad är den stora snackisen nu bland svenska lag? Alltså tänker du övergångsmässigt eller något, nej, något annat? Nej, något annat liksom. Det är alltid någonting som är igång att de är... Ja, du menar så. Ja. Nej, men det är väl inget speciellt. Men snackisen är väl just det här då att unga spelat, där man spelare värvas på potential tidigare. Och det har vi pratat mycket om med sportchef så där, att ja, man vill behålla, egentligen vill man behålla Lukas Bergvall ett eller två år till. Egentligen vill man behålla Jon Akosiasar några år till. Sonko ska vara här några år till. Men att det går liksom inte att tacka nej, dels med de tanke på ekonomiska situationer som klubban är i, och dels så är det väl så också att det är för bra bud helt enkelt. Och jag tror just vi har bara sett början på det här liksom. Det kom ju tidigare, det var väl AAA och så där som var väl en konstig affär tyckte man då, när han värvades på potential, och det var där det började lite grann. Och lågkonjunkturen har vi gjort sitt med det också, men jag tror vi kommer få se, tyvärr då. Det är bra att klubbarna får in pengar, men samtidigt, man vill ju gärna se en spelare som Jon Akosiasar i Allsvenskan och dominera som till exempel Alexander Isak gjorde. Han fick man i alla fall se några matcher och några år innan han drog. Men tror du att om klubbarna sköts lite bättre och det finns en större kassa, att vi får se fler Hugo Larssons springa runt i Allsvenskan, alltså verkligen då etablera sig innan de säljs, alltså som de på något sätt gör också med Nanasi. Jag tänker att om Nanasi hade kommit fram i AIK så hade han ju varit såld för länge sedan. Ja, precis. Ja, men precis. Är det som du ser framför dig? Ja, och det är det Malmö har gjort. De har ju roffat åt sig, de har gjort fantastiska resultat i Champions League som har bäddat för det här, och fantastiskt sportchefjobb, och klubben har drivits väldigt bra de senaste åren, och de har ju liksom fått de pengarna så att de kan säga nej till stora bud på Nanasi. De kan nobba Bournemouth när, ja, det var Hugo Larsson som nobbade dem, men de kan liksom, de bryter inte ihop om en spelare inte vill gå när de har ett bud på 100 miljoner, och behöver inte pusha spelarna att gå heller då. Så att, och det är där jag ser i framtiden att fler klubbar kan göra som Malmö, om man nu säljer för de här summorna som det man gör just nu. Och det är väl rätt unikt att allsvenska klubbar nu säljer Sonko till Gent för bra pengar, Lukas Bergvall till Barcelona och så Jon Akosiasar till Bayern München i samma fönster och på några dagar. Så att, det är kul på ett sätt, tråkigt på ett sätt. Är det ett resultat, alltså, har vi en supergeneration på gång, eller är det så att utländska aktörer bara, ja, man kan tydligen värva i Sverige nu, och så är man framme i jordfräsen och hittar våra bästa barn? Ja. Nej, jag tror att det är en kombination. Dels är det väl att vi har bra, även kolla på U21-landslaget, det finns ju hur många bra spelare som helst där till exempel, och även längre ner i åldrarna så finns det ju väldigt bra. Det är väl snackas mycket om att Sverige har ganska dålig akademi och dåligt på att ta vara på sina talanger, men det här får väl ändå säga en fjäder i hatten till det arbetet, med tanke på hur mycket de säljs för då. Sen är det också en kombination av att klubbarna ser väl, alltså allsvenskan hamnar inte i någon form av mellanskikt när det gäller till att
till att liksom vara intressanta för klubbar. Vi har ju inte som Danmark, att Danmark kan ju ta liksom dubbla betalt. Man ser spelare gå för 200 miljoner där som är i samma ålder som Bergvall och sådana där. Och då har man hamnat i ett skick där klubbarna fortfarande kan fynda. Och det är ju fortfarande mycket pengar för allsvenska klubbar, men kanske inte, ja, det var här Danmark var för 3-4 år sedan kanske. Beror det på att de har mer pengar i systemet eller att de har tillgång till pengar på ett helt annat sätt som gör att de kan säga nej? Vad jag förstår när man har pratat med folk så är det att det är ingen kartellverksamhet så, men att där danska klubbar, ja, men vi säger nej till allting under 100 miljoner. Mm. Det ska vara över det. Medan vi är, jaha, får vi 40 och vi säljer. Alltså att vi måste våga säga nej mer tydligt. Mm. Ligger någonting men i det? Alltså vad beror det på? För att ja, vi men det är ju enklare. Det är enklare att säga nej om du har en rik ägare som liksom kan pumpa in pengar. Och det är klart att där har ju danska klubbar en fördel då. Dels med skatteregler, men dels också just det här med att ja, det kan komma rika ägare och köpa klubbar och pumpa in pengar. Och det är ju helt fantastiskt vi har med medlemsägt och sådär. Så det tycker jag inte att man ska ändra på alls. Liksom 51%-regeln är grym, men samtidigt är grymt bra. Liksom, men samtidigt så det är bara konstatera faktum att har du så mycket pengar i ryggen och det kan, ja, man har rika ägare och sådär, så är det ju mycket enklare att säga nej. Så det är inte alls men det intressanta är ekonomiskt, om inte jag är helt fel, om Malmö hade spelat i holländska ligan så hade det varit typ tredje eller fjärde rikaste klubben. Alltså, så att där finns det ju pengar. Så det är ju inte de andra klubbarna som sköts så fruktansvärt dåligt som gör att vi hamnar i det här läget. Ja. Och Häcken är väl på väg upp också om man säger så. Men det är också det, så att du behöver ju sälja för stora summor för att kunna sälja för stora summor. Mm. Alltså att säga, när, det är därför det är så viktigt, när en Hugo Larsson går för 100 miljoner och sen visar sig i tyska ligan, det blir en kvalitetsstämpel på att okej, man kan värva spelare för den här typen av summor från allsvenskan och de går in i laget. Alltså problemet när vi sålde Zlatan eller Isak var att vi hade inte de här spelarna efteråt som vi kunde kräva de summorna för. Mm. Det har vi ju nu med liksom Hugo Larsson går, ja men då kan man kräva de summorna sen för en Bergvall, för en Sonko, för en Kusiasare liksom. Det är det som har varit problemet, det är det som danska ligan och andra har kunnat ha. De har haft de här andra spelarna som kommer upp av samma kaliber. Och det är det man verkligen hoppas nu, att vi ska kunna, ja men vi behöver ju ha spelare av den kalibern framåt också för att det här inte ska bli ett Zlatan-moment. Där vi gör den här typen av försäljningar och sen så går vi tillbaka till att liksom, ja, bara kunna begära 40-50 igen liksom. I hear you. Du, vad härligt att ha med dig. Sen kan du hävda hur mycket som helst att du är i Marbella. Vi vet att du sitter hemma i kåken. Så det där är inga konstigheter. Du är avslöjad. Ingen har ju drömjobbet nu att baka sill i Marbella. Det är, liksom, det är för bra i januari. Alltså om inte ens SVT har råd att skicka ner folk till Madrid, så har fan inte Sportbladet råd att skicka ner dig till Marbella. Så enkelt är det. Att ens kunna matcha sin salong med sin skjorta, det är oerhört power. Det har jag tänkt till. Ja. Härligt Isko. Tack för den här morgonen och vi återkommer. Det är ju spännande tider. När stänger det svenska fönstret? Imorgon natt. Ja, det svenska. Ja, det svenska. Nej, men det stänger ju i mitten på mars. Det är ju jäkla lång tid tillbaka. Så snart kommer vi börja rapportera mer om spelare in. Alltså den absolut, grejen. Absolut. Ja. Eller mitten, men kanske till och med senare. Jag har inte stenkoll för att förra året var det i början på april. Nu har det ändrats så att man gör det kortare. Så att, men jag tror i slutet på mars i alla fall, eller i mitten. Ja, senare delen av mars, säger jag. Ja, där. Vi helgarderar. Någon gång i mars, kanske april. Härligt. Tack någon för den här morgonen. Ja, någon gång i vår stänger det. Det är bra. Bra surr nu. Det här gillar jag. Hej då, hej då. Hej, hej. Du, så här är det. Om bara någon minut. Mm. Vet vem som kommer landa in här då? Jeff Goldblum. Ja. Nästan. Det var... Nah. Han är på länk. Ja, det var som fan. Han tar sig inte upp i sängen för sånt här länk. Det var för grått ute. Ja, det är 2023 jag gjorde han sånt. Ja. Nu är 2024. Ja, för fan, vad mäktigt. Ja. Han bara dyker upp där. Ja. Det är ju myggan jag pratar om. Dock och Deo. Uppenbarelse. Ja, det här var ju faktiskt chockerande. Jag förstår för sig att inte myggan rör sig utomhus när det var så grått och så tragiskt som det var ute. Så då sitter han bra där han sitter. Välkommen myggan och god morgon på dig. Tack så mycket, god morgon på er. Ingen moppeväder.
Däremot har han sladdat runt när det varit så här isgata eller snöstorm. Men nu är det lite grått ute. Då stannar han hemma. Hörru du, är allt bra med dig? Satt du och kollade på fotboll igår eller? Ja, fastnade i afrikanska. Det var ju väldigt kul tycker jag. Sen så hade jag lite en trippel där med säkrast och vilda seger. Det kändes också tungt. Ja. Så att jag halvjobbade den samtidigt. Ja, men det... kul fotbollsdag. Ja, jag sitter ju och smyghåller lite grann på Sydafrika i det här. Och nu har ju de en ganska fin resa fram till semifinalen, om inte jag har fel. Där de kommer antingen ställas mot Nigeria. Som är, får vi säga, väldigt starka. Är väl, får vi säga, kan man säga nästan favoriter va? De som nu är de nog oddsfavoriter. Ja. Elfenbenskusten sköt ju upp igen som favoriter så att säga. Men jag litar inte på dem på fem öre. Så att, och de är ju svår kvart mot Mali. Jättesvår. Så att den kan bli. Och sen så har du ju Kongo mot Guinea där. Men i alla fall, jag satt ju och kollade på Kap Verdes match mot Mauritanien. Exakt. Oerhört spännande fotbollsmatch där. Alltså Kap Verde ägde massvis utav boll. Mm. Men de andra var ju så trygga med. Men ha bollen, vi kommer kontra. Mm. Och som de kontrade. Ja, men så fort, det var ju på liv och död när de sprang liksom. Mm. Det var inte så här joggar upp, utan det var full fart framåt. Så det var en jävligt rolig match att kolla på. Men det måste vara det namnsvagaste afrikanska mästerskapet sedan 80-talet va? Hur tänker du då? Att man får ju... Det är väldigt stjärnlöst, det är min känsla i alla fall. Men det är ju för att stjärnlagen har ju chokat. Men kolla Senegal till exempel, där det fanns hur mycket bra spelare som helst som vi tycker. Ja, men de levererar ju inte. Det är delvis det, men kolla på Elfenbenskustens startelva. Det är ju, de kan ju inte haft ett sämre lag sedan 95. Ja, kanske. Men jag menar, det är ju mer... Dels är det mer spritt över många olika länder i min bild. Mm. Att när fotbollen på något sätt har växt och kanske utvecklats än mer, så är det fler länder som får fram bra spelare. Så det är lite mer spritt så. Mm. Men jag hävdar nog att ta Elfenbenskusten, Senegal och så vidare. Det är ju dåligt, alltså om man ser taktiskt hur de har ställt upp, hur de har valt att spela. Det tycker jag är det stora problemet, än att det saknas... Affischnamn. Kanske affischnamn. Sen så har det varit Egyptens del. Det är klart att Mohamed Salahs skada är någonting som påverkar. Visst är det Egypten han är ifrån? Ja, exakt. Men jag håller ändå med Robin här. Så kollar man på kvartsfinalträdet här. Alltså det är inte jättemånga spelare som man liksom på förhand hade kunnat liksom... Vilka spelare i de här lagen? Så, utan de spelarna som du säger finns ju i... Ja, Senegal, Ghana, Egypten. Mm. Och det gör det snarare också ännu roligare att kolla. Ja, jag tycker det är svinroligt att sitta och kolla på den här. Och det har man ju kanske önskat, om man tänker lite mer runt det hela, reportagen, alltså så, runt det här mästerskapet. Jag är helt hundra på att med rätt förutsättningar och rätt kärlek så skulle man kunna bygga det här till en ganska stor grej. Absolut. För folk att följa. Men du, den engelska ligan då, lite snabbt då, vad tar du med dig förutom att Newcastle faktiskt vaknar till liv och vinner på bortaplan? Men där är väl att Isak kliver av skadad igen. Har du fått några rapporter om hur illa den skadan ska kunna tänkas vara? Nej, inte hört så mycket, men det var intressant omgång på något sätt och vis. Det var ju också, jag menar, den krossen Luton gör såklart, sticker ut. Mot Brighton, ska vi säga. Ja, väldigt lik Brighton och liksom rasar ihop sådär. Men två mål på 6 minuter mot Luton är ju, det är väldigt, det sticker ut. Men vad är de har nu? Är det så här, tre vinster på 16 i ligan eller något sådär? Det är ju... Undrar alla de här som för ett år sedan, eller knappt, kanske bara ett halvår sedan, var någon form av De Serbi Messias. Mm. Men nu är det snarare så att säga, de borde nog kanske släppa honom till Barca. Ja, eller Liverpool som jag pratat om också. Ja. Mm. Men det är ju, det är snabbt, det vänder snabbt i fotbollen från att vara halleluja till ner där. Och även Eddie Howe hörde jag då. När jag satt och kollade på att han var lite frågasättande runt honom innan matchen och hur har det gått och sådär.
så vinner de. Då var det så här, ja, nu är han tillbaka. Alltså det var ju verkligen, det på en och en halv timme så slog det pendeln fullt ut liksom. Ja, precis. Och samma sak med Villa som liksom nu på något sätt vinner Tottenham ikväll. Ja, men då är man topp fyra. Då känns det också som att säga, ja, ska Villa nu ta fler poäng än Tottenham under våren? Nej, det känns kanske inte sannolikt liksom när man ska bolla dem i Europa. Så då är man helt plötsligt, ja, man är inte borta ur topp fyra serien på något sätt. Men man är inte, det känns också på sig, för bara någon månad sedan var det liksom som att men Villa är, de är topp fyra i år för att stanna. Och sen så mot just engelska ligan så har väl afrikanska mästerskapen slagit ganska hårt. Ja. Mot alltså bärande viktiga spelare för rätt många klubbar som har varit borta. Nu noterade jag att han Jackson som spelar i Chelsea så kan då ta flyget direkt upp till matchen imorgon mot Liverpool. Och liksom det är, du kommer hit och det måste ju också vara en, alltså gå från en lång turnering, sätta sig på flyget, flyga upp, sätta sig på bänken och liksom göra sig redo. Det är så desperata klubbarna är för att få tillbaka sina spelare. Så det kommer ju hända grejer nu. Tyckte man märkte det i Nottingham Arsenal matchen att Nottingham hade behövt den bänken för att göra den pushen på slutet. Det fanns liksom ingenting där. De gjorde helt okej tycker jag liksom, i andra halvlek, men det saknades ju gubbar där. Och sist men inte minst så var det någon som ledde jobbet igår, var väl Roy Hodgson också. Just det. Glädjande. Jag vet. Har du någon så här hon i sidan på honom sen han var i Liverpool eller? Han kommer komma tillbaka till Liverpool nu. Ja, exakt. Nej, men det var ju en galen period, men han var inte så här, han var ganska ohärlig. Han hyllade ju United, varje chans han fick och sånt. Han är ganska mycket London, kan man säga. Ja. Han var inte så mycket Liverpool, det var en clash. Nej, det är därför jag älskar honom. Det är ju, innan vi går in på din mitt i veckan, Janne, så spännande grejer tycker jag ändå i Liverpool, det som håller på att hända nu med, för de har ju försökt att, alltså, som ni vet, Klopp lämnar och han tar med sig hela sin stab. Och de har haft en som heter Michael Edwards inne som har jobbat och varit väldigt uppskattad i klubben. Och då har ägarfamiljen försökt få tillbaka honom och erbjudit en ganska hög position. Där han liksom både får ta över hela the operation of football och liksom någonting annat. Alltså han blir liksom en topdog på alla sätt och vis. Ungefär så här, du har nycklarna till klubben. Och han tackar nej till det. Och samtidigt då en jakt på ny manager och de säger liksom vi ska bygga om klubben ordentligt och göra det grundligt. Det känns inte så stabilt det som händer nu, alltså det känns inte som att det är planerad exit, även fast de lär har vetat om att Jürgen Klopp ska sluta sen i november, så känns det som att de likt förbundet har hamnat på bakfoten i det här. Vad är dina tankar och känslor runt liksom processen som är påbörjad nu? Lite svårt att veta, men Edwards är väl liksom jättebra att kolla med honom. Men han kunde ju få vilket jobb han ville i hela världen. Och han har ju sagt nej till allt, som jag förstår det, sen han lämnade Liverpool. Så oddsen var ju ganska små så här efterhand. Men det ser ju konstigt ut att gå tillbaka till en gammal anställd som har ett nytt företag och störa honom och få ett nej. Det ser inte jättebra ut. Så att, jag hör dig och det ska bli spännande att se var jag slutar. Men rykten och stökeri kommer nog fortsätta under våren tyvärr. För jag kan ju bara dra till min klubb Chelsea. När det blir de här, nu är inte ny ägare, men det blir liksom in med nytt helt. Alltså, vi bytte ut vår vd och det var sportchefer och det var större del av styrelsen och alla i den sportsliga organisationen. Då har ju vi hamnat där vi har hamnat. Alltså det är ingenting man känner igen. Så att det är ju inte en bra situation de har hamnat i. Och vi såg ju med Manchester United när Sir Alex slutade så valde ju då de nya som klev in och tog bort alla backroom staff. För de ville göra något eget och börja på någon egen kula. Nu 10 år senare så är de liksom inte tillbaka på där de en gång började. Så att hålla fast vid någon form av kontinuitet känns ju som... Men det är inte alltid tvärtom då? När det drar en tränare och resten av staben stannar kvar. Alltså en ny tränare vill ju ha med sig sin egen stab, brukar ju vara argumentet. Och nu så har de målat upp det scenariot där den nya tränaren kommer att få göra det. Och då är det inte bra heller då. Alltså vad är optimala scenario? Nej, men oftast har det varit någon som har varit kvar. Alltså någon som finns kvar i tränarstaben. Kan det vara en målvaktstränare? Ja, eller det har oftast varit en som de har i klubben. Om vi säger player liaison. Ja, typ. Eller Pat Rice på
på 90-talet när Arsène Wenger kom till exempel. Han var kvar och han hade även varit under George Graham. Så att det fanns en, liksom, en brygga över från det gamla till det nya. Mm. I Chelsea så var det Steve Clark som var under 1000 år liksom, satt på bänken. Eller. Så att det har alltid funnits några som har fått kvar. Men framförallt är det som händer i bakänden i klubben. Alltså när det blir för många som lämnar nere på liksom, akademiansvariga eller de som har byggt upp ett scoutingnätverk eller sportcheferi och sådär. När alla de lämnar, då finns liksom ingen kompetens kvar utav de som har tagit dem till toppen. Nej. Och då blir det verkligen att börja om. Men absolut så får ju tränarna ta med sig sina assisterande. De får ta in sin målvaktstränare om de vill. De får bygga sitt lag runt. Men att det finns någon som har koll på hur fan ser det ut, de bästa akademispelarna. Vilka är på väg upp? Vilka har vi börjat matcha in och så vidare? Och jag vet i Uniteds fall så var det väldigt mycket prat. Det är så här vi är när vi är i Europa. Och så tar de en tränare som inte har varit ute och spelat i Europa så mycket och har liksom inte samma erfarenhet. Och det blir en ny learning curve upp. Mm. Så att det är mycket sånt som ska spela in. Mm. Och just med rotationer och allt möjligt. Mm. Men du, den här mitt i veckan Jannen då, där är vi både i Tyskland och i England. Då kan ju folk tycka så här, ja, Tyskland och England, men de är ju polare nu för tiden. Så det är inget konstigt att vi trycker in dem i samma aktion. Nej, precis så. Ja. Då är det mitt favoritlag. Ditt hjärta. Ja. I kvartsfinal i DFB pokal. Mm. De här lagen har mötts förut. Hertha vann då. De har 5 raka nu hemma utan torsk. Och de ligger väl 5-6 pinnar före i tabellen. Jag tror att de kommer vinna matchen. Och 2 gånger pengarna tycker jag blir ett fint odds. Så det går vi på. Sen har vi känna Wednesday. Ugglorna. Mm-hmm. Som möter Watford, som är ett tufft match mot Southampton i söndags. Sheffield är på gång, det här behöver de vinna. Det här är en sån här, ett Hoffman nollboll. Alltså pengarna tillbaka vid kryss. Mm. Ja, jag lärde mig det här om dagen. Ja, bra, skönt, ja. Du vet det. Ja. Och sist men inte minst tycker jag det är en jäkligt rolig match. Och för en, det här är torsdag, och för den som vågar är ju tvåan väldigt högt odds på. Jag tycker Bournemouth är lätt mycket bättre West Ham just nu. Och där kan vi verkligen prata om skador plus AFCON stör West Ham. Så att samma sak där. Nollboll på Bournemouth till 2,08 är super odds. Mm. Så du kommer sluta med att du sitter med den här kommer ge 2 gånger pengarna. Exakt. Hattar den här och så går det in. Hattar den som går in. Och det här ger 8,16 i odds. Och om du vill spela så måste du vara över 18 år. Och om du har problem med ditt spelande så finns stödlinjen.se. Och Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Jävla tråkigt att du inte var i studion måste vi ändå säga. Men det var härligt att se verkligen. Dig. Verkligen. Vi ses ju dock kanske någon gång innan du sticker. Ja, ja. På fredag. Då jävla smäller det. Håll i hatten. Håll i hatten. Nu går tåget. Ja, det kommer vara ett jävla tåg på fredag. Och jag kommer göra Marcus Rashford på lördag. Sjukskriva mig. Be om ursäkt. Nej. Sjukskriva mig. Inga ursäkter. Det ska man tala på. Och jag gör den där peka mot huvudet hela lördag. Ja. Exakt. Ta det lugnt, fjäll. Jag ber sig fram emot 8 miljoners bakfyllan för er två. Ja. Ta fan, hellre 2 år i finkan än betala 8 miljoner för en bakfylla. Du, tack för den här morgonen. Tack själva. Ha det bra, grabbar. Tack för sändningen. Och vi är strax tillbaka. Vad betyder det där? Är det någon sorts form av taktik där kanske? Han kanske bara vinkar. Kom igen nu! Vad trevlig den nya killen. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop.
Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i Fotbollsmorgon. Robin Berglund, David Fjäll, Per Frykebrant är på plats. Och dessutom Henrik Jalalian, är det va? Jalalian. Jalalian. Ja. Vi pratade lite grann om efternamnet här. Vad det kan ha för ursprung. Persiskt. Det sa du. Ja, nej, men jag, sånt ser man. Per in persiskt. Ja. Ja. Mm. Du jobbar ju på dagens, säger du ETC eller ETC? Alltså jag vet knappt själv, men ETC tror jag man säger. Ja. Ja. För så här är det, frågan om implementerandet av VAR i svensk fotboll är ständigt aktuell och omdiskuterad. Trots att en övervägande majoritet av de allsvenska föreningarnas medlemmar är emot videogranskningen fortsätter frågan att drivas av Svenska fotbollsförbundets styrelse med ordförande Fredrik Reinfeldt i spetsen. Det känner du till, eller? Absolut. Mm. Där kan du, Per. Ja. Någon som har tittat närmare på denna process är du, Henrik. Politisk redaktör på Dagens ETC. Och vi, återigen då, god morgon, välkommen till Fotbollsmorgon. Och vi måste då säga att vi har sökt Fredrik Reinfeldt. Och vi har varit i kontakt med förbundets presschef Petra Thorén. Som konstaterat att Fredrik inte kommer att ställa upp i några podcasts. Sånt där håller jag inte på med. Nej, och då, jag vet inte om det här är det, podcast, att så, men han jobbar inte podcast, så. Och det är ju tråkigt och korkat av förbundet, tycker vi. Vad säger du? Du är alltid rider ut i hans försvar. Wow, tack. Ja. nej, det här är återigen en raden av väldigt taffliga kommunikationsinitiativ från förbundet. Att helt räkna bort ett av de största liksom, medieformatet. Nej. Jag tycker det är roligt av dem. Ja, det är klart du att tycker det. Media och jag gör inte rörligt. Men han kanske inte har tid. Var det inte någon artikel igår om att han inte har tid med fotbollsförbundet? Ja, men så är det. Han har väl inte tid med podcasten heller? Nej, verkligen inte. Snart säger han väl att han inte gör radio heller. Jag ställer inte upp i pixiböcker. Viktigt för mig. Det är ju helt rätt. Det tycker jag ska göra. Har du någonting, Henrik, som du inte ställer upp på? Alltså, så här, principiellt. Det där gör jag inte. Alltså, inte när det gäller media kanske. Jag ska fundera på det. Ja. Inget som jag kommer på i alla fall. Som jag, det här gör jag inte. Fan vad roligt det vore om svensk media helt skulle börja så här, ducka fotbollförbundet. Allting de kommer ut med. Så bara, vi skiter i att komma på era presskonferenser. Vi skiter i det. Vi går och kollar på när ni spelar era matcher. Ja, that's it. Ja. De bara, vi ska berätta om något nytt initiativ. Tyvärr, vi rapporterar inte om sånt. Jag är ledsen. Men ser han också nej till så här, man tänker lördags- och söndagsintervjun som släpps som podd också? Säger nej till dem? För det kan han ju inte vara med i då. Nej, det går ju inte. Det släpps ju som podd. Nej, absolut inte. Och egentligen är de flesta alltså SR-programmen finns ju då som podcast. Exakt. Jag kan vara med live, men ni får inte släppa det som podd. Nej, för det går gränsen. Du har ju då skrivit en text i tidningen där du har pratat om att han använder samma metod. För precis som vi konstaterar att svenska, eller de elitklubbarnas majoriteten av dem har sagt nej till VAR. Och någonstans så bygger ju Svenska fotbollförbundet på alla klubbar. Och det är det som då blir fotbollförbundet till slut då. Men de har en ordförande som driver på frågan ändå. Vad var det för dig som gjorde att det var viktigt att börja liksom kolla in i det här och hans... Vad är det han håller på med? Ja, men det är ju en ganska klassisk demokratisk fråga. Demokrati, det är ju inte bara vilken majoritet man har. Det är också som vilka är det som får rösta. Alltså, jag får inte rösta i kommunvalet i Jokkmokk. Jag bor i Stockholm. Mm. Alltså, sådär. Men så där är ganska klassiskt. Och där kan man ju se ibland att politiker de blir lite lockade när man inte har en majoritet. Som Reinfeldt då verkar sakna när det gäller i alla fall klubbarnas medlemmar. Blir man lite sugen på att byta majoritet. Det som fick mig att bli intresserad var väl egentligen att man såg den här undersökningen som kom från Svenska fotbollsförbundet om att en jättestor majoritet av fotbollssupportrarna då skulle vara för VAR. Det är ju inte riktigt den bilden man har, så blir man intresserad och vill gräva lite mer. Mm. Ungefär så. Och den har ju fått kritik, just den undersökningen, att den är då så att säga beställd och att man ville få ett visst resultat för att sedan använda det i deras kommunikation eller som ett slagträ eller som ett argument
för införandet av VAR. Titta nu hur det ser ut. Jag vet att du är, vänder dig lite grann emot kritiken mot själva undersökningen. Och hur tänker du där? Nej, men jag tänker, för det här är ju inte ett, en konstig metod att använda. Alltså, jag har själv jobbat med den typen av undersökningar mycket. Och det är så man gör i stora frågor. Man gör en opinionsundersökning för att se vad är liksom, inte som beslutsunderlag på något sätt, utan för att se hur liksom vinden blåser bland människor. För det är ju trots allt en folkrörelse vi pratar om, även om liksom, folket i sig inte har liksom, mandat till att rösta. Jag tycker, det här, vi har pratat ganska mycket kring så här, men lite så här debattklimatet inom fotbollen, bland fotbollssupporter, att det kan bli lite svårt ibland att ha typ av diskussioner för att man liksom egentligen slår ner på frågor innan den kommer upp till diskussion. Och jag tycker att exemplet med undersökningen där är, för jag tycker så här, dels de som står bakom undersökningen i Norstat, det är ju några som de allra flesta, liksom, det är ett väldigt respekterat oberoende institut som de flesta liksom, ja, oberoende undersökningar använder sig utav. Jag tycker frågeställningarna är liksom inte vinklade på något sätt. Sen är det självklart så att när man släpper den här typen av undersökningar så gör man det för att man har fått ett resultat. Och jag tycker även att man från då, alltså fotbollsjournalister har inte riktigt kunnat det här med opinionsundersökningar. Att man säger att det är ett det är mediebyrå som har tagit fram den här undersökningen. Säger, nej, det är det inte. Det är ett liksom riktigt opinionsinstitut som har gjort det. Frågeställningen är korrekt. Det är inte liksom urvalet av människor är statistiskt säkerställt. De man sen har liksom valt att bryta ner det på är de här fotbollsfantasterna. Där. Jag håller med om att det är så väldigt vinklade liksom kategorier av människor. Men de bygger ändå på människor som vet vad VAR är. Och utifrån alla de aspekterna så är det ju här. Det är inte vinklade frågor, det är statistiskt säkerställt urval. Så jag tycker att resultatet från undersökningen kan man inte liksom bara bortse ifrån som att det är liksom en beställd, men finns, vinklad undersökning. Nej, men det finns en intressant grej. Visst är det så att om man ställer frågor till folk som går på fotboll i Allsvenskan, som är väldigt många, känner du dig säker? Då svarar är uppåt 80-90% som säger så här, ja, jag känner mig säker. Om man ställer frågan till de som inte går på allsvenska fotbollsmatcher, är det säkert att gå på svensk fotboll? Så är ju betydligt färre då som säger att det är inte säkert. Och nu känns det som att de har gjort urvalet ganska mycket av de som inte går på de allsvenska matcherna. Och då är det väl såklart att man kanske får en annan, där det kanske är viktigt att hålla fast vid den publiken som finns och skapa någonting för de som redan är där. Så att inte de börjar falla av. Det har väl varit kanske den största liksom faran runt implementerandet av VAR. Ja, men verkligen. Alltså när det gäller själva undersökningen, så det är nog statistiskt så här, inte några problem så, utan det är ju just kategorierna, och det den här undersökningen inte gör, det är ju att kolla på det man borde göra. Vad tycker de som tittar på regelbundet på Allsvenskan, vad tycker de om VAR? Och den kategorin, den finns inte med, den har man inte ställt ens den frågan. Och jag menar, man behöver inte vara så himla konspiratorisk liksom, de kanske bara glömde den frågan. Alltså, helt ärligt så har de också haft den här typen av kategorier i tidigare undersökningar. Så det kanske liksom inte är helt konstigt. Sen kan jag tycka att man borde nog ställa den frågan. Men det som jag vänder mig lite mot, det är inte bara själva undersökningen, det är liksom hela Reinfeldts, alltså redan innan den här undersökningen kom så pratade han om en liten grupp supportrar. Och där, jag har liksom en bakgrund att jobba inom politiken, och det är sånt där som jag då blir lite orolig för. Jag har sett det här på andra håll, att när du inte har den här majoriteten bakom dig, då vill du gärna hitta andra som kanske håller med. Och där tycker jag att man ska vara lite försiktig. Jag tror att om Svenska fotbollsförbundet var verkligen mån om, det vore ju jättebra om vi kunde få ett beslut om VAR som var demokratiskt förankrat. Och då kanske man ska vara med i podcasts och förklara hur man tänker kring urvalet och varför har man inte frågat om vad de allsvenska supportrarna tycker. För nu är ju en tredjedel av den här undersökningen är ju fotbollsföräldrar. Och där har de inte tagit reda på hur många av fotbollsföräldrarna som kollar på Allsvenskan. Det vi vet att de förmodligen kollar mycket på Sankt Erikscupen. Men vi vet inte om de ser på Allsvenskan. Men tidigare undersökningar så ligger den siffran på 10%. Så då har vi helt plötsligt en tredjedel av urvalet där 10% tittar på Allsvenskan. Alltså min enkla tanke är väl att det är klart, det behöver inte bara vara klubbarnas liksom medlemmar eller föreningens medlemmar som ska ta beslut om VAR. Men det kanske ändå ska vara de som bryr sig om Allsvenskan. Det är ju inte de som kollar på Sankt Erikscupen som ska
som man behöver ha koll på. Nej. Eller håller du med? Ja, absolut, absolut. Nej, men det säger jag, jag håller med att också kring själva undersökningen eller rapporten snarare så här, man gav inte en jättetransparent bild av liksom metodiken så. Och sen är det så kanske att säga, det är det som är så dumt att säga, har de gått ut från de här målgrupperna förut, då är det här kanske liksom en omnibus som de kör hela tiden och så kan de inte lägga till andra grupper för att det är de här grupperna de kollar på. Då är det väldigt konstigt att de inte har liksom transparent motiverat varför man inte har kollat mer på fotbollssupportrar som faktiskt följer allsvenskan. För det är ju, som du säger, det är ju det som är det mest intressanta för oss att diskutera. Mm. Sen så tycker jag att det också väcker en lite, så här, ja, men lite filosofisk diskussion kring demokrati som vi också har lyft här. Att säga, vad, hur, alltså, när går gränsen för liksom ditt, alltså, hur mycket intresse behöver du ha för att din åsikt ska räknas? Och vi har pratat mycket om det när det gäller med demokrati inom föreningar. Att säga, är liksom en röst hörd mer för någon som går på liksom årsmötena hela tiden än någon som inte gör det. Liksom. Och samma sak här, så var drar vi gränsen i någonting som faktiskt är vår största folkrörelse? Mm. Behöver du vara liksom någon som slaviskt följer allsvenskan? Eller kan det vara så att din röst är lika mycket värd om du är fotbollsförälder och kollar 3 matcher per år till exempel? TV-tittaren är lika mycket värd som årskortsinnehavaren. Precis, precis. Sen så är det så att ingen av dem har en röst. Mm. Egentligen, i det här. Men när det ändå är, för jag tycker en diskussion som har varit mycket också kring att säga, vem äger den här frågan kring VAR? Mm. Och jag tycker att säga, föreningslivet är ju det som på något sätt svensk demokrati bygger på. Alltså, demokratin fanns i föreningslivet och idrottsrörelsen innan den fanns i samhället. Och att då nu börja så här, och jag ser inte att du gör det, så debatten har varit där kring innan, att så här, ja, men det är elitklubbarna som kommer påverkas av VAR, därför är det bara de som ska liksom bestämma kring VAR, när vi faktiskt... Det är ju snarare någonting som är väldigt odemokratiskt. Så fort det är en fråga som man tycker annorlunda i, då är det en viss grupp som ska rösta om det. Så gör vi inte samhället. Det är inte så att höginkomsttagare bestämmer vad höginkomsttagare ska ha för lön. Pensionärer bestämmer inte vad pensionärer ska ha för pension. Utan vi gör alla det tillsammans. Och då tycker jag ändå att så här, ska man välja, är det liksom... då tycker jag ändå att det är liksom... vi vill såklart veta vad den trogna supporten tycker och tänker, självklart. Men det här är inte en irrelevant att kolla på vad allmänheten... Problemet är väl att i de andra fallen så är vi alla med och bidrar in i det. Absolut. I det här fallet så är det några få klubbar som kommer behöva betala för det. Så att det är väl kanske intressant att höra vad de som och de medlemmarna i de klubbarna som kommer få stå för notan. Absolut, absolut. Självklart. Om vi tar det som du återkom i artikeln är någonting som kallas för MUF-metoden. Vad är det för något? Ja, alltså det är ju inte ett etablerat begrepp. Det var ju något jag hittade på. Ja. Liksom, så att, men nu är det etablerat, MUF-metoden. Ja. Men det är ju någonting man kan se då i alltså kanske särskilt i ungdomsförbund. Att om du har en majoritet emot dig så kan man antingen ge upp. Okej, men jag har inte majoritet med mig. Eller så kan du försöka liksom... hitta en annan majoritet, byta ut majoriteten. Jag menar, förra veckan så avslöjade TV4 att i MUF så hade de haft någon medlemsenkät som man hade kunnat, varje medlem hade kunnat rösta hur många gånger som helst för att få en majoritet. Och, alltså, den roligaste historien jag har hört på samma tema är jag ska inte säga vilket parti eller sådär, men då var det en person som blev invald i partistyrelsen, då hade han arrangerat en stor fest för motståndarlaget. Alltså han visste att han inte hade en majoritet med sig. Så då arrangerade han en jättestor fest. En spritfest på kongressen kvällen innan. Mm. Bara för motståndarna. De söp ner sig fullständigt. Och var så bakfulla att de missade omröstningen när han blev invald. Liksom. Så att, och jag säger inte, det här är ju inte normen. Det är ju genialt gjort. Det är genialt. Ja. Alltså det är hatten av. Liksom. Och det är Rashford gjorde. Ja. Det är sådana politiker man vill ha. Ja. Newport för det. Ja. Rashford. Ja. Martial är på väg bort. Exakt. Men i USA har man ju det här gerrymandering. Att man just försöker det. Påverka ja. Valdistrikten så att du ska få majoritet. Så jag menar, det är inte normen. Alltså, politiker är inte alltid liksom, hemska. Sådär. Mm. Men det finns ju ibland en slughet. Och det är det jag tyckt, kanske inte bara i den här undersökningen. Det kan ju bara råkat bli så. Men jag tycker i hur Reinfeldt har pratat om de här sakerna. Han har ju ändå trots allt 80% ungefär av de som har rösträtt emot sig. Och sen ganska snabbt då efter att han blev vald så började han prata om helt andra grupper. Han pratar om att det här är hela fotbollens fråga. Alla som bryr sig om fotboll. Han pratar om det uppväxande släktets fråga. Allt det låter ju bra, eller hur? Mm. Men då man
tänker efter lite så här, men det uppväxande släktet, det är ju barn. Brukar de ha rösträtt? Jag tror att man ska, det jag menar här med texten är att liksom, jag analyserar politik, det är det jag håller på med. Och därför, jag försöker få läsaren att se det jag ser ibland. Och här ser jag liksom en glidning hos Reinfeldt. Han vill att det är andra grupper som ska rösta, och så kan det vara. Jag kan hålla med dig om det kanske inte bara är de som går på årsmöten som ska bestämma. Eller så är det det. Jag är lite osäker liksom. Men om man ska byta majoritet, om det ska vara andra grupper, då ska ju det ske transparent. Man ska förklara hur man tänker, vilka som omfattas, varför de är. Det är väl en diskussion vi ska ha. Vilka ska få tycka till om var? Nu vill man inte komma hit och svara på frågor om den här undersökningen. Och Reinfeldt redan innan den här undersökningen har liksom pratat om att en liten grupp supportrar. Så att, absolut att vi så här, som håller på med fotboll kan vara ganska tuffa och kanske ibland ha en onödigt hård ton. Men jag tyckte att det är han som kastade handskarna först och pratade om en liten grupp supportrar. Hur vet du det? Så. Har han några i sin ringhörna här som tycker att det här var... min känsla, nu är ju min... Det jag följer ju Twitter ganska mycket här. Så var det att folk blev ännu argare efter det här släpptes lite grann. Att, men är det någon som tycker att, han, att det här är ett steg i rätt riktning på något sätt? Nej, jag tror inte det. Alltså, jag tänker också att det man hörde som kom fram i Aftonbladet häromdagen, att han får kritik för att han inte har tillräckligt med förankring, han går inte på möten och sådär. Det var ju något som kom upp redan innan Reinfeldt blev vald. Jag vet att Degerfors ordförande sa det till exempel. Mm. Han har inte förankring i fotbollsrörelsen. Och det tycker jag, det går väl igen här. Om man har någon typ av förankring i fotbollsrörelsen, oavsett vad man tycker, då förstår man ju hur en sån här undersökning landar, i alla fall hos supportrarna. Ja, precis. Det förvånar mig lite, bollkänslan där. Ja, exakt. Så det kanske säger något om det i alla fall, att man inte ens på förhand ser, oj, det här kan nog bli jobbigt. Hade jag varit fotbollsförbundet hade jag gått, om det bara var att man ville bara snabb pejl liksom, då hade jag gått ut och sagt så här, hörni, du har inte för stora växlar på det här är bara en liten grej vi gör rutinmässigt, så. Så det kanske säger något om det i alla fall. Eller, men det, ja. Du, det är en annan grej då som jag tänker på. Det är i, som du nämnde också här i början, att det som håller på att hända nu, det är att vi går från en folkrörelse till en tjänstemannaorganisation. Vilka fler tecken kan man se på det än att det du nämnde då, liksom, att de sluter till, det är liksom, de bjuder inte in. Vad finns det i det, och vilka faror finns det i det? Jag har faktiskt inte närmare koll på hur det ser ut, vilka som blir inbjudna till möten och sådär. Men det man ser ju nu i alla fall att det kommer kritik mot att Reinfeldt inte har varit... Ja, men har han tid med det här? Han sitter i 8 styrelser och sådär. Och det var ju en kritik som kom ifrån vissa klubbar redan innan. Nu ska han åka ut på någon slags turné och försöka reparera det här förtroendet och sådär, så vi får väl se hur det går, men det är klart, det är ju den farhågan som har funnits hela tiden. Är han en del av fotbollsrörelsen, och nu får han redan kritik? Han hade ju kunnat överbevisa kritikerna genom att vara väldigt närvarande, verkar ju inte ha lyckats hittills i alla fall. Jag är ju förvar. Men vad ligger i hans vågskål? Varför är det så viktigt för den här frågan? Det känns som att det är så himla mycket att förlora. Alltså vad jag förstår så är väl att det är väl lite jobbigt eller pinsamt att komma in i den innersta kretsen i UEFA. Om du är representerat land som inte har VAR, när alla andra har det. Om man då skulle göra liksom karriären uppåt. Nu vet jag ju att Karl-Erik Nilsson är ju ett politiskt djur, så han klarar det ganska bra. Han har supit ner många motståndare inför omröstningar. För att komma in i den exekutiva kommittén där. men jag tror väl att på lång sikt så är det väl nästan omöjligt att kunna få en tyngre post inom i UEFA om du inte har det, skulle jag nog representeras tro. Rätt sida. Ja, exakt. Nej, jag tror ändå. Sen så är det ju konstigt att man inte har flörtat med. För om vi liksom går tillbaka och säger vart ligger rösterna. Jag menar, nu har jag inte fördelningen exakt för beslutande organet kring VAR-frågan. Men där har ju, SEF är ju, är det 15-20% av rösterna? Någonting, jag drar ur bara minnet nu. Men sen så har ju liksom distrikten är ju en väldigt stor del där. Och där, det är ju mycket mer liksom tjänstemanna, för det är, alltså... valen att välja till distrikten som sen tar beslutet är ju väldigt långt från liksom klubben, jag som är medlem i den lilla klubben. Så. Och då är det konstigt att man inte är mer ute där och
propagerar för de här frågorna, om det är det nu man vill få igenom. Sen kan man också argumentera för att en sån här undersökning där man kanske kollar på vad fotbollsföräldern tycker. Ja, men det är kanske fotbollsföräldern är kanske en viktig del av liksom också de här små klubbarna som de här distrikten ändå utgörs av framåt. Jag kan det här så dåligt. De som har valt Reinfeldt demokratiskt, röstat fram honom, är det samma underlag som potentiellt skulle rösta om en sån här sak? Nej, alltså grejen är att det är inte riktigt så, utan det pratas ju fortfarande om var någonstans beslutet ska tas om att implementera VAR i svensk fotboll. Och då finns det ju antingen om det är årsmöte eller liknande, men det tror jag inte de kommer lägga det på. Och då finns det något som heter representantskapsmöte och sen finns det någon tredje ställe. Och där bråkas det lite grann om där det finns olika krafter i där SEF och EFD har mer att säga till om på ett ställe än på något annat ställe. Mm. Så där är det väldigt mycket intern lobbying, vart någonstans man vill att beslutet ska fattas. Och det har de inte landat i. Men de har också sagt att det här är inget beslut som de kommer hantera under det här året. Och då är det ju, tror jag, liksom att han ser väl att nu finns ett fönster att lobba för att vända på en majoritet. Så att det blir mycket mer odramatiskt att få igenom ett VAR-beslut. Men det intressanta är, han är väl bara vald på ett år som ordförande. Och då tänker jag att om den missnöjet dyker upp efter några månader, vad kommer hända under processen framåt? Och jag skulle inte bli förvånad om det dyker upp andra förslag. Det skulle vara intressant att prata med Lars-Christer Olsson som var den som utmanade honom in till det sista. Är du intresserad av att gå en gång till mot Fredrik Reinfeldt? För det här blev inte alls bra. Tycker många. Mm. Så att det blir intressant att följa det här. Han är inte lika given och cementerad som Karl-Erik Nilsson var. Nej, nej. Eller Lagrell var innan det och så vidare. Så att han, det känns som att han sitter på väldigt lösare mandat, om man säger så. Förtroendemässigt. Ja, verkligen. Och jag menar, det gjorde han ju redan innan. Ja. Och det har blivit sämre. Men förhoppningsvis. Och det är så här, men man har ju också hela den här hur valprocessen var. Det bara byggde ju tesen kring att det blir mindre och mindre utav en folkrörelse. Eftersom argumentet var hela tiden att säga, ja, men det är en representativ demokrati i fotbollen. Men hela den bygger ju på att det ska vara en transparens kring processen. För att annars går det inte att... Finns det ingen transparens kring det, så finns det inget liksom, det är svårt för dem som sen ska utkräva ansvar av de som representerar demokratin. Och det blir, jag hoppas att man verkligen lärt sig läxorna där inför nästkommande val här. Du Henrik, innan vi släpper dig, den viktigaste frågan, vilket lag håller du på? Jag håller på Djurgården. Oj då, vad tänker du inför årets säsong? Ja, nu känns det ju lite skakigt, va? Ja, så att jag tycker att det är en ganska jobbig period. Och sen har man, det är väl idag det blir klart med internationella fönstret. Ja. Men vad får vi för Bergvall? Ja. Min polare skrattar åt mig för att han tycker att jag är så dålig på min egen ekonomi. Men när det gäller Djurgårds ekonomi är jag liksom stenkoll. Superviktigt. Ja, svårt att förklara för sin revisor. jo, men... Men Djurgården däremot, jävla fint igår. Vad har du dina kvitton? Nej, de har jag inte. Men lyssna, Bergman kommer gå för... Ja. Men kära fru Lyxfällan, du förstår väl att... Det har jag annat att tänka på. Precis. Men vad härligt, tusen tack. Det här är ju spännande. Och vi har ju varit lite kritiska mot Reinis redan innan han blev... Eller jag ska väl ändå säga. Jag älskar Karn. Ja, och det var ju egentligen, det känns jobbigt att man har fått rätt i rätt många profetier och inför. Att det är en folkrörelse och den bör representeras av någon som fattar folkrörelsen. Inte någon som gör någon egen show utav det, som det ändå verkar. Men vi lär ju grotta vidare i det här. Men tusen tack för att du kom förbi denna morgon. Tack. Och alldeles strax är vi tillbaka och då tar Johan Kroneman plats i studion. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, för det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej.
Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i Fotbollsmorgon. Nu har vi besök av en av Sveriges mest profilerade filmrecensenter och tv-krönikörer. Han är prisbelönt journalist i Dagens Nyheter och vi är väldigt glada över att ha honom med oss här idag. God morgon och hjärtligt välkommen till Fotbollsmorgon, Johan Kronemann. God morgon, god morgon. Först och främst, nu har jag lite koll på det, men de som kanske inte har det, din relation till fotboll. Min relation till fotboll, den börjar på Park 11. Nej, vad säger jag? Bänk 11 på Parken i Norrköping. Sektion D, farsan och jag. Mm. Från när jag var 3 år tills jag flyttade hemifrån hade vi årskort där. Mm. Så det, och farsan hade kvar årskorten långt efter jag hade flyttat hemifrån om jag skulle, när jag kom hem. Mm. Så jag spelade väl fotboll upp till jag var 12. Mm. Till 14 hette det väl då. Mm. Ja, fotbolls sportfåne. Men kärleken och relationen finns kvar än idag till laget det har, Peking. Det har vuxit sig ännu starkare faktiskt, tycker jag. Mm. Och sen min son, jag trodde han skulle bli gnagare eller hammarbyare för hela Stockholmsdelen och släkten är det. Men han hängde med mig på lite matcher och sen så när han var typ 10 så sa han, pappa jag vill ha en halsduk. Och då visste jag att nu var han fast. Ja. Så nu har vi det ihop. Han är 20 år. Det är något speciellt faktiskt. Ja. Men det måste vara det yttersta beviset på liksom bra föräldraskap. Att liksom få det till att bli staden han inte är. Jag tänkte att han är uppvuxen i Stockholm. Han kommer gå med sin kompis Max på och titta på AIK och så kommer han komma tillbaka. Mm. Ni kommer ihåg en av Indiens bilderna i Fever Pitch, Hornby. Mm. Ja. Där han, pojken, mycket motsträvigt går med på pappan på en Arsenal-match. Ja, så kommer han upp där och så ser han allt detta. Mm. Och så sätter han sig med sin pappa och så säger han, när det är nästa match, ska vi gå då också? Och den upplevelsen tror jag många har haft. Man kommer in, man blir bara överväldigad av mycket folk och alla som sitter där och vuxna och så här. Jag älskar ju det alltså. Mm. Och nu jag går med kompisar och deras söner som är vuxna och en del barn. Bara så vi liksom det är inte så många kompisar kvar i Norrköping, men fotbollen är något. Du man blir mer och mer nostalgisk när man blir äldre. Ja, och framförallt även om man flyttar ifrån något. Jag kommer ihåg när jag bodde utomlands. Man har aldrig varit så svensk och pratat om falukorvar och grejer. Ja. Som när man bor utomlands så kommer man hem falukorv. Vad fan är det egentligen? Inte äter den dagen. Ja, man säger att men det släpper ju inte när man... Men, ja. Nej, men det är något. Mm. Jag tycker synd om de som inte har något lag, måste jag säga. Mm. Du, i måndag skrev du en hyllande krönika om Arne Hägerfors. Vad skulle du säga att han har betytt för svensk sport-tv? Alltså han är ju dominant i en tid då vi har ett monopol. Ja. Alltså på den tiden när han var, de blev ju tv-stjärnor på ett helt annat sätt än vad man blir idag. Mm. Fram till 85 köper väl TV3 hockeyrättigheterna. Och sen TV4 någon gång på 90-talet. Så att det alltså det var ju, det får säga så här, omständigheterna var en förutsättning för att man skulle få upp en sån där. Många av dem kom ifrån radiosporten och sen in på TV-sporten och sen blev de underhållare. Mm. Så, för de var ju väldigt, de var duktiga i direktsändning och ja. Han har väl betytt otroligt mycket. Alltså den där texten, så det gick väldigt fort, va. Så jag hade nog, han inte riktigt tänkt efter hur, alltså vad jag hade för starka minnen av honom. Men hans engagemang och alltså han var ju väldigt folklig. Mm. Alltså folk gillar ju Arne och Ankan. Mm. Och ja, men
Alltså jag kan inte komma ihåg att jag satt och tyckte att Arne Hägerfors var svinbra. Det tyckte jag nog inte. Alltså nu på 80-talet så när man satt så på fotboll då satt man ju alltid på radion. Mm. Alltså hade, man hade radioljudet på och sen hade man ja, tvn, bilden. Är det inte så att många som man som sitter år ut och år in till slut så resonerar man nästan som ja, tittare? Ja. Man, okay, men nu är han eller hon bra. Alltså, ja, eller jo, bra. Man landar precis någonstans ja, men, i den relationen på något sätt. Ja, men jag menar, vi som var riktiga fotbollsfreaks så alltså, hade ju väldigt svårt för Bosse Hansson till exempel. Alltså, efter. Och jag kommer ihåg, vi var nere i Danmark och träffade danska polare. Och de satte på svensk tv som tyckte att det var eländigt att höra danska kommentatorer. Mm. Och sen så blev Bosse Hansson någon slags kultfigur nästan. Mm. Jag kommer ihåg att Mats Olsson och Janne Grad, vad de tyckte alltid att Bosse Hansson var helt otrolig. Och sådär. Ja. Mm. Han hade någon förmåga där. Fast när jag lyssnar tillbaka på liksom gamla Hägerfors liksom, kommenteringar som jag var för ung för att ha upplevt, ja, så känns det som att jag var där live på något sätt. Han hade liksom den här tidlösa liksom, ja, att säga, det känns som att jag kommer ihåg det fast att jag liksom aldrig såg det på något sätt. Väldigt tidlös och liksom, man har pratat så mycket kring hans liksom, timing och allting. Han var ju den bästa men ändå liksom gjorde det på ett väldigt svenskt sätt. Liksom. Ja. Har du sett den bästa kommentatorn idag? Pete Drury. Liksom. Två vitt skilda liksom, stilar egentligen. Ja. Men på samma sätt lika genialt på något sätt. Men det kanske är den där att de bottnar i någon slags folklighet ändå. Ja. Och han med sina vitsar. Och jag tror också att man var lite mer de fick vara sig själva mer också då. Ja, det tror jag. Nu är det ju, jag vet inte hur många människor som ska lägga sig i någonting som man ska göra. Och folk som kommer från någon tidning som aldrig har gjort, varit i närhet av. Men har ändå tydliga, så här ska du göra. Ja, och man kan få samtal mitt i alltihopa. Och då blir ju folk nästan att man kan inte hålla fast vid det man en gång fick jobbet på. Nej. För att göra. Utan de vill sen stöpa om alla till någonting annat. Ja. Än vad de är från början. Det är, och då blir det en osäkerhet på så många olika håll och kanter. Ja. Medan de fick ju verkligen vara, de fick ju leka de första åren. Hitta sig själva och göra sin grej. Och de fick också tid på sig att hitta, ja, exakt vad du säger. De fick hitta sin stil. Mm. Och sen så kunde man, så, när man har en stil efter, och det tar ganska många år att skaffa sig, då kan man liksom vila i den rätt mycket. Och det tror jag de gjorde. Mm. Alltså, så att det är ju, ja, det är viktigt att komma ihåg. Men sen tror jag också att det fanns en annan, less is more var nog mer en regel på den tiden. Du kan ju, ja, men du hör den gamla sortens kommentatorer, då är ju, de pratar ju inte sönder grejerna. Nej. Men det har blivit mer och mer radioreferat av tv-kommentatorerna. Mm. Så, som inte låter oss, alltså. Du, vi har ju pratat lite grann här om expertrollerna där det finns mer att kräva och önska ganska mycket. Fler och fler ex-idrottare börjar jobba med tv idag och man kanske bara plockar in ett namn. Men om man ska vara riktigt ärlig så är de största som har blivit bra experter kanske inte har varit de största namnen när de själv utövar det. Nej. Utan de har liksom, men ta Claes Hellgren, fanns ju större än honom men kanske är den absolut liksom bästa experten som är där. Martin Frändesjö är jättebra, var inte heller största namnet under tiden han var aktiv och sådär. Ta längdskidåkning så är det Anders Blomqvist, ja, men han var ju långt ifrån den bästa men är ju absolut den bästa. Så, vad tycker du saknas i hos experterna när du sitter och kollar på? Ja, men jag tycker faktiskt, det är nog som du säger, att det är ett litet redaktionellt problem. Att man ska lyfta in, man tar nästan för givet att de här fotbollskillarna, de kan fotboll bäst. Och i vissa fall är det sant. Jag tycker att Lagerbäck är intressant att lyssna på. Och jag kan tycka att bland spelare, och att jag tycker Fredrik Ljungberg säger en del smarta saker. Men
Nej. Det blir någon garant är det ju inte. Mm. Någon garanti för att man har spelat fotboll. Utan, men alltså det är lite dålig redaktionell koll på det där, tycker jag. Och så har vi måste ha några populära namn i rutan. Nej, det vet jag inte om. Man behöver väldigt bra folk i rutan. Mm. Ja, nej, precis. För det blir som att säga, ska du liksom... Som alltså drömvärld, då ska du ha liksom dels någon som har spelat fotboll. Du ska gärna ha någon som har spelat fotboll i de största klubbarna, för det är de som är med som man täcker från studion. Du ska kunna väldigt mycket om alla andra klubbar också. Du ska kunna väldigt mycket fotboll. Du ska vara väldigt pedagogisk och du ska vara bra på att prata. Alla de fem kriterierna är väldigt svårt att hitta i svenska fotbollsspelare idag. Du kan hitta kanske någon enstaka. Medan i England, ja, där har ni en hel uppsjö av dem. Så därför tycker jag att de är bättre. Och kollar vi på andra sporter i Sverige som är större, typ handbollen till exempel. Det är mycket enklare att hitta de fem kriterierna. Där är experterna också tenderat att vara lite bättre. Så frågan är om vi liksom i fotbollen ska utgå från de här fem kriterierna som man kan göra i England. Eller om vi ska titta lite mer åt kanske då, alltså kanske supporterperspektivet. Eller åt supporterhållet för att hitta dem där. Eller ska vi gå, ska vi envisas med att försöka hitta de här gamla storspelarna och bygga på det? Ja, jag skulle nog hellre pröva att kanske gå åt det hållet då. Mm. Att... Jag tycker ofta, ja, men supportrepresentanter och så vidare kan vara intressant att lyssna på. Men det är också att på 80- och 90-talet så satt man bara längtar efter att vi skulle få mer. Jag kommer att jag skrev flera texter om det, men alltså, man ville ha mer analytiskt och man ville ha mer djup och så vidare. Men... sen när man har, de här sista 10-15 åren tycker man bara, nej men kan inte bara hålla käften. Alltså, jag börjat, det är 2 timmars uppsnack och sen så sent som igår så hörde jag experter som sitter och talar om att ja, men det där måste bli mål. Jag menar, ja. Nej, alltså det finns en slags... ja, det är klart att det föder någon slags experter som säger sig och tror ha alla svar på allting. Varenda jävla bolltapp. Ja. Det är ju fotboll. Liksom. Det blir så nu när sporten utvecklas. Det kräver ju annat av experter. Alltså nu lägger man ju nästan lika mycket tid att prata om domslut. Och liksom, hur ska man tolka det här när man får se då... Ja, oerhört mycket. Exakt. Och då blir det liksom nästan så här... Då har du spelande där som inte kan det alls. Och det utgör nu nästan liksom hälften av tiden att prata. Då får man liksom börja tänka om att säga, men nu behöver det annan form av liksom expertis kanske. Det är kanske snarare så att tänka liksom, gamla storspelare... ska alltid vara med domare. Ja, men varför skulle du säga? Jag skulle bara säga, men varför kan engelska fotbollsspelare? De har ju inte ens en. De kan ju sitta där, Gary Lineker och 2 stycken till, Ian Wright och några till. De har ju inte ens någon sportjournalist där, utan men det blir skitbra ändå. Men. Ja. Också kanske en bättre redaktionell som du var inne på. Jo, men det är bakom där. Ja, men man känner ibland inte. Man tänker så här, som journalist tänker man, hur fan har de tänkt här? Alltså, eller hur tänker de om den här, vad ska han ge oss tittare och så kan man se liksom vilken roll ska han fylla och så vidare. Ibland så tror jag att det verkar lite risigt genomtänkt, tycker jag. Vi ska gå över lite grann på sport i tv också, mer om så. Och där sitter ju du på DN och skriver om det. Och jag kan väl säga att när man är inne och står i rutan så kan man bli irriterad på omdömen och sådär. Absolut. Och jag tror att en egen reflektion jag har nu så kan man kanske vara lite så att känslig för omdömen. Lite överkant när man väl är där. Kanske lite för mycket... strålkastar ljus på en när man är inne i den världen. Och ibland också så är du ju väldigt hård i dina omdömen som du skriver om till dem som du bedömer. Hur gör du den avvägningen? För jag vet ju till exempel att om du skrev någonting taskigt eller hårt så åkte ju liksom mejlkorgen igång liksom. Och då var det ju liksom, ja men ut ur landet och då kom ju hela rassesvansen. Så då kopplar man ihop
dåligt omdöme där och så kommer de här på. Så då blev det dubbeleffekt någonstans. Men tänker du någon gång på att de som står i rutan kanske blir ledsna utav ganska hårda ord från dig? Eller ska man ta det? Både och. Det är klart jag förstår folk. Alltså jag får ju väldigt mycket kritik också. Och ganska hårda omdömen om mitt jobb också. Så jag tror att på något sätt, jag förstår det med tv är ju sån, man blir otroligt utlämnad. Och problem tycker jag att det finns lite för få tv-kritiker till exempel. Eller folk som skriver om sport-tv. Och jag menar, Olof Lund har ondgjort sig över det där någon gång. Och sen kommer Leifby och Kronerman och slakta skiten. Mm. Men jag skulle gärna säga att det fanns fler, att det fanns fler röster då. Och då skulle kanske inte ett hårt omdöme bli så betydelsefullt. Men jag kan vara rätt tuff. Men det beror också på att jag gärna vill vara tydlig. Mm. Alltså, och sen har jag har lite den rollen så att jag ibland kan jag tycka att det, ja, men när jag träffar folk, jag skrev om Aktuellt, jag var rätt tuff mot Aktuellt häromdagen. Och det, givetvis när jag kom in på ICA-aptiten så kom ju en medarbetare från SVT Nyheter gående där. Alltså. Mm. Och vi stannade och pratade lite. Jag har aldrig träffat honom förut. Men vad var vi? Ja, om du är tuff. Jag tänker aldrig de banorna. Alltså jag har ju en jättebra redaktör och redaktör på DN. Och de kan ju säga så här, det här tycker jag du ska ta ner. Liksom. Du har inte riktigt på fötterna för det här eller här och så vidare. Men... jag har ju fått otroligt mycket mejl av medarbetare och som känns det ledsna. Och har du lust att ta en lunch så kan du berätta för mig mer. Men, jag skulle säga det. Alltså, jag ser det mer ibland som ett spel. Är man så exponerad i tv och har så mycket ljus på sig. Då kan jag tycka som du att då får man, ja, det, man får tåla rätt mycket av det. Mm. Sen att man får en sån där, alltså man får liksom en politiska eller rasistiska massa grisar över sig. Det vill man ju inte medverka till på något sätt. Men om man blir väldigt välavvägd hela tiden, då kan man också bli otroligt. Det är tråkigt då. Man tänker så här, om jag läser en krönika själv om något, vad som helst, och sen när jag kommer fram till slutet så vet jag inte, ja, men vad ska jag titta på det här, eller ska jag läsa den här boken? Vad är själva budskapet till mig? Alltså jag tror ju också att det är ju inte bara ett problem som du äger. Om man börjar reflektera lite grann, nu 5 år sedan jag lämnade SVT. Och det är väl klart att man, eller många, liksom jag var när man är inne i det, är så jäkla känsliga för kritik och hur kan den där jäveln sitta och skriva? Alltså, du vet så liksom. Och jag tror att det är rätt, det vore bra om alla slutade under en period. Alltså och se från soffan. För jag kan ju se saker som du kanske har kritiserat eller när du skriver, då kan man när man sitter i soffan. Men det stämmer nog lite grann det här. Ja. Motvilligt kan man då hålla med. Ja. Att från soffperspektivet så blir det någonting annat. Men när alla är kvar i det samma år ut och år in så är det svårt att se det andra perspektivet, tänker jag. Ja. Väger man det där in ibland, tänka så här, om du ser någon som gör ett dåligt jobb, men kan du tänka då så här, nej, men den här killen eller tjejen är liksom helt ny, det är inte liksom rätt att gå in och kritisera den nu för vad det kommer få konsekvenser. Väger man in sånt? Ja, det gör man väl. Det är samma sak som en regissör som debuterar. Det är klart man tänker på att man kanske får vara något mer varsam. Men då kanske man skriver om
koncentrera sig på liksom vad, vem är det som satsat på det här och varför just satsar man på den här. Mm. Alltså det är ju, det kanske är också så att jag tycker att det blir mer spännande om jag ställer bra frågor själv. Mm. Alltså jag uppmanar tittarna eller läsarna att också ställa frågor. Vad den här personen har för kompetens eller... Mm. Jag, för den där frågan får jag ju ofta om jag har det, liksom, om jag sover gott och så. Det, men om någon frågar sig om jag ångrar mig vissa saker, så kanske ja, om jag vill sätta sig och läser igenom massa grejer jag skriver, så jag ångrar faktiskt mest när jag är otydlig. Mm. Och jag ångrar skitdåliga formuleringar. Jag kan, jag menar, man är, man har sina manér och så upprepar man dem, och det kan jag tycka, oh gud vad, alltså vad kast gjort. Mm. Men sen har jag kanske just, jag kan väl tycka att jag har en del, jag har, det är en del som jag har liksom återkommit till och tryckt till, ja, det kanske finns några som har fått lite för mycket. Man brutaliseras för lite själv också. Dels tänker jag på, men det är svårt att ta med ursäkt för det, för att alltså, jag har ju ett uppdrag. Dagens Nyheter säger så här, ja, men vi vill ha någon som kan tala om för tittarna eller läsarna, ska jag se den här filmen, ska jag se det här TV-programmet, ja eller nej. Så jag, till slut har jag ju deras förtroende, och sen ska jag då eller ha ett uppdrag därifrån. Sen har, till slut när man har hållit på i många år, så känner man ju att man har ett uppdrag från läsarna också. Alltså det är, inte händer inte varje dag, men det händer ju varje vecka att folk stannar med på stan och eller på ICA och säger bara, bra kronor man på de jävlarna liksom. Och så jag har ju en del support där. De som vill att jag ska vara. Och det är ju lite, de ser att jag har liksom en roll där. Och sen då de jag skriver om, det är tufft. Det är, om jag får kritik från, ja, jag får mycket kritik, men om jag får kritik just från någon som jag, oh, det där känner jag, han har någon poäng där. Det tar ju ändå hårdare, tycker jag. Mm. Det kommer från någon som jag egentligen respekterar. Och... Men om någon tycker att jag ska läsa en del brev och post jag får. Liksom, ja, men det kan jag tänka mig. Kommentera mitt utseende också. Ja, jag tycker jag mycket. Ja. Ja, men det är roligt att gå på utseende också, som man faktiskt inte kan göra någonting åt. Nej, men det är vad det är. Men du har ju också förmågan att ändra lite grann då. Jag fick ju en hel del ris i samband med VM-studion 2014. Jag var trött och ointresserad redan från start. Och sken bara upp när han då och då avnjöt några egna interna skämt. Men sen 4 år senare så tyckte du att David Fjäll som kommentator har varit en av mycket få positiva överraskningar. Mm. Kanske lite väl mycket radiokommentator, men han kan också sitta tyst i 30, 40, 50 sekunder. Han har utmärkt timing och känsla och kan bli TV-VMs största utropstecken. Väldigt bra. Är det svårt att ändra... Alltså om man, du vet nej, också. Nej, jag tycker inte alls det. Ofta skriver jag ju, ofta påminner jag läsare om att jag tyckte att han var usel eller så vidare. Men nu måste jag nu säga att han är otroligt bra i det här sammanhanget och så vidare. Så det, nej, det har jag inga problem med. Men folk utvecklas ju, gudskelov, och jag utvecklas. Mm. Så att det, nej, det, jag tittade själv på det där för att vi skulle ses. Ja. Så jag tänkte att ja, men sen är det också 9 år sedan. Det finns väl formuleringar där som är... Jag kan själv tycka att jag... Gud, vad jag låter pompös. Och, men det är ju ganska mycket impressionen då att skriva... alltså dagspresskritik. Liksom. Mm. Och som du säger, man har ju sina olika roller någonstans. Ja, jag tror man måste nog även, och det är väl det minst, det är väl man är minst förberedd för när man blir utkastad eller inkastad i en sån
exponerande roll, det är ju att det är väldigt sällan, sen kommer det här också, ja, men det är det sista de berättar för och sen så får man det bara smack i huvudet, ja, liksom. Så att det är kanske någonting som man borde liksom, jag kommer liksom typ från gatan in i det hela och då blev det en jävla smäll runt det hela. Men jag tänkte att vi ska gå vidare för att du hade en väldigt rolig grej på förra året. Några rätt måste man ändå ha för att kalla sig expert då. När Discovery Plus och deras, när de satt och siade om säsongen som kommer. Ja. Och jag ska inte tänka att du ska säga så mycket om exakt hur det går i liksom allsvenskan. Men det finns andra delar som blir lite kul. Så lite snabba svar här. Ja. Vad som kommer hända. Vad blir årets tv-fiasko tror du? Ja, nu lutar det åt det. Kan det bli Mello? Du menar du sporten? Just det här med, det tycker jag är synd om dem nästan. Men den här bojkotten och det kan ju bli just pannkaka av alltihopa. Ja. Men nej, tv-fiasko vet jag inte. Det är väl någon serie som ballar ur, men något sånt. Årets, alltså 2024 års julvärd. Det där med julvärd har ju blivit någon upphåsad grej. Ja. Och nu ska ju alla göra någon egen grej. Så för satt ju Arne där och tände sitt jävla ljus och sa inte så mycket. Nu blir det ju liksom en stor showapparat och jag har med gäster med mig. Jag skrev om det och säger så, mamma och jag satt och tittade, mamma är jättegammal, 100 år. Det är bara något år sedan vi satt och tittade och tänkte, vad gör de där? Och så där. Så det, jag vet inte vem som är årets julvärd, jag skulle väl... Kan det bli Carina Berg? Gör succé som Melodifestival. Ta något helt udda namn tycker jag. Ja. Jag skulle gå på ett år någon helt annan. Hanna Stjärne kliver ner och sätter sig. Ja, hon är för tråkig. Ja. Men det kanske blir helt rätt enligt Arne-devisen. Ja, hon är för tråkig. Ja. Men däremot sen... skulle ta vad som helst. Tänka mig en biskop eller en filosof eller det hade varit spännande. Någon som kunde berätta om julens varför vi firar jul och så. Alltså mer traditionellt. Mm. Tillbaka till grunderna. Vem kom få sitt stora tv-genombrott i år? Fy fan, vilka frågor, förlåt. Genombrott. Ja, men det är säkert någon av de här unga komikerna. Mm. Robin Berglund som gick nu kanske. Ja. Han kommer få sig stora genombrott i år. Ja, men jag tror faktiskt på det. Det finns en rad unga begåvningar. Nu kommer inte jag ihåg vad han heter, den där snubben som är. Som jag tittar ganska mycket på. Han kan vara 25 eller sånt där. Alltså, de har mycket. Många unga komiker de har driv på något sätt. Det finns en som heter Fredrik Andersson, han är inte jätteung, men han är jäkligt rolig. Ja, han tror jag kommer få han kommer ta kliv. All right, vem tar över landslaget? Jag är rädd för att det blir både hängslen och livrem på. Men var det som senast var? Jens Gustafsson. Jens Gustafsson. Din gamla manager. Ja, men han var ju säkert duktig. Han är ju en gammal psykologutbildad. Han är nog väldigt bra med spelare och så vidare. Kanske passar bra som... Men det blir alltid något, tycker jag, överraskande. Men det var Håkan Eriksson var uppe. Jag tyckte det var det en tråkig. Tony Gustafsson. Nej. De passar ju bättre som julvärd än förbundskapten. Ja, faktiskt. Ja. Men, Tony Gustafsson som julvärd, alltså, det vore något. Jag hade inte sagt nej. Nej, det hade varit. Han och Pia Sundhagen. Ja, det hade varit. Mia Nordahl kom som gäst. Men jag tänkte så där... Man kan inte få någon av de här så, drömnamnen då för att de är för dyra och så vidare. Men alltså, våga, det pratas så här, ja han har internationell erfarenhet. Ja men titta nu inte på det utan titta på den som våga lite. Mm. Vi kom ju på här igår tror jag var när Fredrik Gustafsson, Augustin, artisten var här. Att då hade han satt upp sitt favorittränarpar Gais genom åren. Mm. Då var det ju då Alexander Axén tillsammans med Fredrik Holmberg. Just alltså det. Nuvarande tränaren då. Då kände vi, ju mer vi satt och tänkte på det här hade ju varit perfekt för landslaget. Axén som kommer in och kan röra om och när det har gått bra och går ut och tar presskonferenserna. Ja. Medan Fredrik kan ta presskonferenserna och bara förlorat. Ja. Men han, och Fredrik har ju ändå då nya
moderna sättet att spela fotboll. Medan Axén då kanske tar ledarskapet sådär. Men, men vi pratar väldigt mycket om det när vi ska ha en förbundskapten. Liksom, ofta vi utgår, hur ska han hantera media? Mm. Det är det nästan som är huvudkriteriet för... Och jag kommer ihåg när Janne Andersson tillträdde. Det var så otroligt skönt. För han var första perioden, han var ju expert på, tycker jag, att ta media. Mm. Han var jätteduktig på det. Men det är kanske inte ändå där det fokus ska ligga. Nej. Utan vi vill ha någon som vinner. Och som vinner kval. Alltså Lasse Lagerbäck hade ju aldrig blivit förbundskapten om han inte hade varit inne. Och Tommy Svensson hade lyft upp honom som... Nej. Det har ju inte ens varit på tapeten. Nej. Men blev ganska bra utav. Ja, det blev det ju. Nu saknar man ju... den typen av förbundskapten. Men jag det säger mycket om vår skärbe just nu att vårt största kriterium för nästa förbundskapten är hur de ska prata med media. Ja, det förlust. Är skitpostigt alltså. Och det är också jäkligt viktigt att den inte gör poddar. Ja, exakt. Det är, såhär, gör du podcast, ja, tyvärr då kan du inte få jobbet. Nej. Det är därför Axén, det inte blir Axén. Exakt, det är det faktiskt. Mm. Vinner IFK Norrköping SM-guld i år eller blir Malmö? Nej, Norrköping vinner inte SM-guld. Men ja, alla tippar ju alltid Malmö. Mm. Men det som följs varje året, det känns ju som att alla svenska lag blir helt sönderköpta. Mm. Så det är ju helt ovisst, tycker jag. Mm. Du, innan vi tar oss an Rosa Kafaji som står vid en härligt fin tegelbyggnad där, så har sista frågan här. Om du ska sätta betyg på fotbollsmorgon, vad tycker du om det? Jag tycker att ni är väldigt bra. Alltså, jag tycker många av de här fotbollspoddarna, en hel del, är väldigt, väldigt bra. För att kunskapsnivån är hög och nördnivån är också liksom, intensiv. Mm. Och sen så... pratar ni ofta om det som ni själva är väldigt intresserade och engagerade av. Alltså ni bjuder dit sådana gäster. Ni sitter inte och funderar jättemycket på, antar jag. Men det är klart att ni tittar på vilka personer som kan dra, som kan dra trafik. Men att... skulle ni släppa det helt och hållet och bara gå på de kriterierna, då tror jag liksom att det skulle... Så det är en balansgång där. Blir ni för stora så kanske... Det finns en skärm i det där också. Mm. Ja. Att ni bara... Ni studion här och så kör vi. Och det är liksom intresset som är drivet. Och ni vet att de som lyssnar in har stort intresse. Jag tycker det är det som gör ofta tv, de här stora tv-serierna, otroligt tråkiga. Mm. Det är inget utanför ramarna. Nej. Alltså, beskrivningen av dig där från 2014 passar ju bra också för fotbollsmorgon. Hur det är. Du ser alltid hur trött du är. Ja. Du går igång på din egna interna skämt. Ja. Men du är inte ointresserad. Nej. Du är snarare för intresserad. Ja, det är den andra skillnaden. Men min egna skämt är fan de bästa. Ja, ja, det är de bästa. Ja, vi, om du sitter gärna kvar. Ja, vi har lite hörlurar där om du vill höra. All right. Också. Det här är ju, får vi säga... Och nu på riktigt en favorit till fotbollsmorgon. Och det här är Sveriges kommande storstjärna. Utan tvekan. Hon kommer erövra världen. För så jävla bra är hon. Har erövrat. Ja, alltså, men ännu mer. Ja. Alltså, hon kommer göra kaos i England om hon går dit. Eller var det nu är. Hon är ju hur bra som helst. Mm. Och kommer bära Sveriges landslag på sina axlar om bara något år. Vi säger grattis till avancemanget i Champions League, Rosa Kafaji. Tack snälla. Och tack för de fina orden. Ja, men det är, först måste vi bara stanna till vid målet. Det är ju, det var ingen snack om att du skulle vara först på den här bollen. Och bara tryckte in den. Nej, du har helt rätt. Jag var faktiskt väldigt beslutsam att få göra mål den här matchen. Det var ett oerhört snyggt mål. Vi var inne på det förut. Kanske liksom det snyggaste ni gjort i gruppspelet nu. Och det var en liten variant. Var det någonting som liksom, när jag tränade på liksom, bara haft sen innan i bagaget? Eller var det någonting som ni förberedde just för den här matchen under veckan? Alltså, vet du vad det sjuka är? Att vi freestylade. Vi kom upp med någonting och så blev det bra. Men grejen är att vi,
när det är bra spelare så blir det bra ändå. Ja, det gör målet 20% snyggare. Exakt. Ja. Men det krävs ju, jag tycker jag såg det också, det krävs ju mod. Och det beundrar jag. Alltså det, man måste vara modig i straffområdet. 100%. Ja, det beundrar jag mycket. Ja, verkligen. Det var ju många som när lottningen föll och säger så här, men det här är kört för BK Häcken. Ni kommer kanske få en bra erfarenhet att möta de här storlagen. Hur har det varit att ställas mot Chelsea och Paris och Real Madrid som har de här världsstjärnorna? Och hur känner du att du liksom, i relation till dem, hur din nivå är? Nej, men jag skulle säga att, som du säger, det är storstjärnor och det är bra lag. De spelar väldigt bra fotboll. Men det är riktigt kul att kunna se liksom vart man är på individnivå, men också som lag. Och se, alltså så här, kunna mäta lite grann. Det är väldigt, väldigt kul. Finns det någon som du har mött som har, du har varit så här, uff, den här spelaren är bra. Det kommer krävas mer av mig för att jag ska upp på den nivån. Faktiskt så var det ett par stycken faktiskt. Så att det är många som har gått hårt. Nu är det kvartsfinal och det är Barcelona, Benfica, Lyon, Brann, PSG, Ajax och Chelsea då utöver i Häcken. Hur finns det någon drömlottning du har, eller hur tänker du? Alltså, man hade velat möta ett topplag, fast samtidigt ändå inte. Det hade varit kul bara för att kunna uppleva det och kunna möta ett topplag med Häcken. Men nej, inget speciellt så. Vi hade ju tränaren med oss i måndags, Mark Lind, och han pratade om att ni har liksom anpassat sättet att spela lite grann till livet i Champions League. Har det varit svårt att helt plötsligt förlika sig med tanken att inte ha lika mycket boll? Hur har det varit för dig? Ja, lite svårt faktiskt, eftersom att jag inte är en försvarsspelare på det sättet. Såklart jag har försvaret, men det är offensiv man hellre vill göra. Men ja, det har varit en liten omställning, men jag tycker vi har anpassat oss bra och gjort det alltså, bra ändå. Jag tänker, ni har haft en väldigt lång säsong får man säga, och inte riktigt haft den här då vinterledigheten som man brukar ha, ändå kunna prestera bra, men hur snart drar säsongen igång igen här, hur känns kropparna nu? Alltså vi fick typ 10 dagar ledigt och det gjorde ändå susen. Vi kom tillbaka ändå rätt bra efter uppehållet. Såklart, det har varit en väldigt lång säsong som du säger. Vi har haft alltså, sjukt många matcher det här året. Men det är det man älskar mest. Liksom. Så att det har varit kul, men tänkt så mycket på det sättet. Hur länge får vi se dig kvar i Allsvenskan? Ja, du. Bra fråga. Vi får se helt ärligt. Allsvenskan det är ändå en bra liga. Jag vet inte om jag känner att jag är helt klar. Men när jag känner mig klar då blir det Chelsea. Drömliga, vad har du? Drömliga skulle jag nog säga. Jag skulle nog säga engelska ligan. Det känns som att det är så här, den mest jämna ligan just nu. Och lag, har du någon favoritlag där? Jag skulle säga att jag någon gång skulle vilja spela i Barca. All right. Jag förstår. Svårt att få de två att gå ihop. Ja, men börjar det ena sen det andra. Ja. Eller så blir det någon superliga även på damsidan. Ja, så kan som dras ihop. Men du, tusen tack för att du ville vara med den här morgonen. Verkligen. Stort grattis till avancemanget. Och måste vi ändå säga, du har imponerat stort i Champions League. Mm. Galet bra. Tack snälla för de fina orden och allt. Tack Rosa. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Ciao, ciao. Du Johan, jag vet inte om du hörde det, jag rasade lite grann över den bristande bevakningen runt damernas Champions League. Och SVT då som sänder matcherna och Champions League har ju då parollen jämställd bevakning och rapportering. Ja, det kan man ju inte. Och nu är det den största sporten i världen, det är Champions League. Och jag vet inte om du såg matchen där. Jo, jag såg inte hela matchen, men jag såg delar av den. Vad tänker du kring... Nej, men det var ju som jag pratade med någon här innan. Det är ju ganska jönsig produktion faktiskt. Det såg ut som en
produktion från en kanske en superettan match. Mm. Så att det var ju ingen, man kan tycka att har man köpt de där rättigheterna och eller fått de där rättigheterna, då tycker jag att SVT kunde gjort mycket mer av det, som sagt var. Då hade du inte sett ett herrlag bli behandlat på det sättet om att spela kvart. Nej. Eller är det åtta, vad är det? Sista gruppen och mot Real Madrid. Ja. Så att det är liksom inte... De möter en helt avgörande match, och dessutom har de då innan dess då spelat slag i topplagen. Mm. Det känns verkligen som att ta något steg tillbaka. Mm. Här är ju en jättechans att visa upp hur bra svensk fotboll är, och så det var ett misstag. Om nu kan säga att det var ett misstag. Ja. Ja. Det är väldigt trist för spelare och entusiaster och damfotbollen. Mm. Men så, man hade ju velat höra henne liksom direkt efter matchen. Ja. Man hade velat höra tränaren, alltså, vet så här, och inte bli hänvisad till. Så kommer det mer på webben sen. Är man ju bort, då är man ju liksom stängt av. Då är man liksom inte kvar i SVT-världen längre. Utan då är det ju Premier League som man slår över till. Och så här. Men om de hade hållit kvar oss och skapat ännu mer relationer till de här spelarna. Och den spontana glädjen som ändå är. Ja, men det är därför man lyssnar på Fotbollsmorgon. Ja, då får man höra henne. Ja. Hon verkar ju väldigt härlig och liksom, rolig. Ja, och hoppas inte liksom... när hon går utomlands sen, att hon försöker skala bort det som är rosa. Nej. För att hon är ju väldigt spontan och glad. Och... Ja, man längtar ju verkligen till att se vad... Men de blir snart, tjejerna blir mediatränare snart också. Ja, det är... Man märker de som har gått till, om man tar Madelena Eriksson och Nathalie Björns, som man verkligen skulle vilja få med. Vi ligger på dem. Det är liksom nej, eller klubbar säger nej, eller så här. Ja. Medans herrspelare, mycket lättare att få med på jämförbar nivå. Okay. Och det är lite spännande att det, liksom, det är stängt sådär. Samtidigt som då man får höra att, varför gör ni inte mer på dam? Ja, för att det är svårare för att få med. Det är ju superintressant för att det blivit så. Mm. Mm. Och där är vi kanske nya generationen elitspelare på damsidan bättre än den liksom, lite äldre. Så, att släpper in liksom mer så. Säg som Hans Kronak en gång sa när de gnällde över att göra media. Simförbundskantenen. Mm. Simma långsammare. det var ju bra. Ja, bra. Du kör inte imorgon. Nej. Jag tror nästa gång du och jag sitter i samma studio är i början på april. Oj. Därför jag tar ett litet uppehåll nu. Det gör du? Ja. Ja, du kommer vara saknad. Ja. Ska du berätta vad du ska göra då? Robinson. Ja, jag visste det. Ja, exakt. Jag tänkte att du smög med det. Nej, utan det är det kommer inte vara synd om dig. Nej, det missar det här är ju tråkigt. Ja, men jag lyssnar på er varje dag då. Gör det? Ja, visst. Oj, det visste jag inte. Måndag till lördag. Mm. Så jag har... Ja, skärp dig. Ja, ja. Katten är inte helt borta. Tusen tack för att du kom förbi. Ja, det var jätteroligt. Ja, det var kul att ha dig här. Ja. Och tusen tack för att ni har tittat. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.